Hej, god kväll och varmt välkomna ska ni vara till Tv Vision Sverige. Vi håller den här konferensen som heter Frihet har ett namn. Och det namnet är Jesus som vi vill proklamera ut under den här sommarkonferensen. Där vi har massa olika talare som får komma in och som får dela ifrån sitt hjärta och förberett sig och eh, verkligen har kommit tillsammans med oss att tro Gud för en förvandling i Sverige och nå ut till vår nation. Och med oss här ikväll kväll, som är med mig och leder i kväll, är pastor Linda ifrån Arken. Varmt mm. välkommen är du här Tack också. Tack ska du ha. Vi, Och Vi ledde ju igår också. Precis. Och jag kommer att predika i kväll också. Ja, det kommer och jag har med mig Ja, Det var så starkt igår. Eh, för pastor Linda fick massa kunskapens ord där Eh, och det var redan på en gång, kan man nästan säga, att det var en flicka som blev av väldigt berörd. Eh, och det var rätt direkt in eh, i hennes situation, helt enkelt. Som, jag tror att den flickan verkligen fick vara väldigt berörd. Ja, hon efter, blir aldrig densamma igen. Nej, det tror jag inte heller. Men ett, ett ord från Guds hjärta ja. förvandlar. Mm. Och det ska vi be ikväll, att vi ska få höra från himlen, mm. och att du där hemma också kommer att få ett möte med Jesus. Mm. Amen. Amen. Det är något som vi ber. För Vi ber också in den här programmen. Inte bara... Innan programmen, också. Men när vi är hemma, var och en oss förbered oss och så tar vi tid. och så ber vi Gud, Gud, Vem vill du nå ut? Vad är på ditt hjärta? I kväll. Och så får vi be för er som kollar som är på baksidan av den här skärmen. Och vi vill bara säga det än en gång. att eh, Ha så mycket kärlek för er. Vi älskar er. Eh, tack att ni följer oss. Tack att ni står med oss, också. våra givare som ger. in också. Det kommer finnas möjlighet för er under programmet också att kunna få så in er gåva. Men vill verkligen bara tacka för böner, tacka för era gåvor. Tack för att ni följer med oss också och ber för kanalen. I kväll, pastor Linda, så har vi fantastiska ja. predikanter. som sagt Du ska ut ikväll och predika, ja. men... Vi har också Rickard Lundgren. Och jag satt precis och pratade med honom innan det här mötet startade. Då. Ja. Och han är församlingsgrundare, jätteintressant. Massor med församlingar har varit med och grundat här i Sverige. och Han har också levt många år i Norge bland annat tillsammans med Arild Edvardsen som nu är i himlen. Mm. Så det ska bli jättespännande. Och han är församlingsgrundare såklart men också samordnare i kyrkan, Så det ska bli riktigt, riktigt mm. intressant att få höra från hans liv. För just det där att grunda församlingar i Sverige, mm. det är inte det lättaste. Tufft. Då behöver man ut missionärer och mm. evangelister mm. och man får, måste få en del ledare också som kan bära en grupp mm. som sen blir en församling. Mm. Så det ska bli roligt att höra om. Speciellt. speciellt. Och så har vi också en, en god vän till mig också som heter Eh, Micke Joffs och han är vandrar väldigt starkt inom det profetiska. har en väldigt nära relation med den helige fokuserar väldigt mycket på relationen, intimiteten med Gud. Han är en profet, men han har också ett mentorskap med många människor. med Många nyckelpersoner, med många människor där han har bara fått dela och fått ge ut och fått göra så mycket. och har också en del i egentligen den svenska kristna historien i Sverige. Och, eh, så att, jag, tycker att ni ska, jag är förväntansfull på ikväll. Jag hoppas att ni också är det. Eh, som sagt, Det har varit fantastiska kvällar, men du vet det här, som vi säger God goes vi go from glory to glory. Ja, precis. <laughs> Och var med hela kvällen om du kan, så att Herren ja. kan få tala olika saker i ditt liv. Mm. Jag tänkte att jag skulle läsa Något mm. av en salta salm. från salm 84. Versen 6. – Saliga är de som har sin styrka i dig och har dina vägar i sitt hjärta. Mm. När de vandrar genom Tåredalen gör hon de en rik på källor, och höstregnet täcker den med välsignelser. Mm. Och de går från kraft till kraft, och så träder de fram inför Gud på Sion. Herre Gud, se bort, hör min bön. Och sen säger Herren så här i den Elfte versen. En dag i dina gårdar är bättre än tusen andra. Jag vill hellre vakta dörren i min Guds hus än bo i de gudlösas tält. För Herren Gud är sol och sköld, Herren ger nåd och ära. Inget gott nekar han dem som vandrar i fullkomlighet. Herre Sebot, salig är den som förtröstar på dig. Mm. Mycket Amen. goda ord. Mycket starkt. Ska vi be en stund för vi? våra tittare? och så lägger vi den här... Kvällen yeah. i Herrens goda hand. Mm. Vi tackar dig Herre att vi får vandra i fullkomlighet, för vi Jesus. vandrar i dig. Och vi har delat din rättfärdighet, inte våra egna prestationer. Mm. Och därför kan vi med frimodighet ikväll gå till nådens tron. Och hämta ut det som mm. du har betalt med ditt dyra blod. Och Jag vet är att till kväll kommer läkedom att strömma in i människors liv. Fast vi inte kan smörja dem med olja så sätter vi tro till att genom dina händer förmedlas frihet, mm. upprättelse, läkedom men också förlåtelse ska komma in i människors liv. Mm. Så Vi ber, Herre, för våra talare, Mikael och Rickard. Att din heliga Ande ska vila över dem. Och att du ska tala från himlen också Jaha. genom dem. Mm. Så våra syskon som ser oss nu och kanske våra blivande syskon. Mm. Människor som ännu inte känner dig som frälsare. Mm. Ska få höra ditt tilltal och beröras av din närvaro. Och Höra i ropet inom sig. När du säger kom hem. Mm. Och ikväll kommer många också, det kan jag se i anden. Mm. Att göra nya beslut. Och ta nya steg. För att komma närmare din vilja i sina liv. I Jesu namn. Amen. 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 Tack, Jesus. Så Häng med oss. och Jesus. Glöm inte heller att du kan skicka in dina eh, Så att Du kan redan skicka in dem på kommentarsfältet på Facebook. faktiskt Och eh, Så kommer vi i slutet av kvällen att be tillsammans för dig och dina mm. Precis. Mm. Men Då går vi till en och så får, vi, får Ni förbereda, och så får predikanter förbereda er, och så kör vi igång den här kvällen tycker jag. Yes, då är vi tillbaka här. Och, eh, vi har en fantastisk kväll. där vi, och Under hela konferensen. egentligen, Det är, det är så fantastiskt. Där vi har massa talare som kommer in, predikanter som får komma och dela direkt från Guds hjärta till oss och vi får bli både berörda och själva gemenskapen och allt är fantastiskt. Men, men, men nu ikväll här så står vi med mig med min vän här, Micke Jofs. Men du har tjänat Gud och gjort mycket i många år för Herren och får vara här ikväll och få dela lite grann. Mm. Utan det som du upplever. Vad Herren har lagt på ditt ja, precis, hjärta. Precis, precis, precis. Eh, men jag tänker mm. så här eh, mycket. att Det finns ju mm. kanske lite folk som. Många av vet mm. väl det. Är, men sen finns det vissa som kanske inte riktigt känner till dig. Mm. Och eh, då tänker jag att du ska få en liten chans. Att presentera dig. Om vem du är. Och mm. vad du gör och så vidare. Ja, jag är en man i mina bästa år. Eh, och <laughs> jag har, har varit, varit frälst. Jag gått med Jesus i ganska många många år. Och med har se Guds skeende i Sverige. Och, och se att Gud är trofast. Jag har varit med i en mängd olika rörelser, i Vindeln bland annat. Jag har eh, jobbat på sjukhus, ett sjukhus i Stockholm. Där jag jobbar med personalfrågor och, såna, och lite sådana saker, pappersfixande. Pappers, eh, men, men som sagt, jag har varit med här länge och, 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 och fått möta hans godhet, och hans storhet och hans mäktighet. Och, och när jag är ledig, om jag, om jag ledig så tycker jag bara att gå ut i skogen och bara sitta i tystnaden. Titta på en sten och bara titta rakt ut i, i, i skogen och lyssna på en, kanske en liten fågel, men inga människor. Då, då slappnar jag av som, som mest. Så funkar jag. Och, och kaffe. Jag, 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 också, jag är en kaffenörd, så jag älskar gott kaffe. Så Det går inte att, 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 att ta kaffe från en kaffe utan jag köper speciella kaffe. Annars kan man inte dricka det. Yes. Mm. Ja. Och eh, du alltså mycket du är en person som är det är väldigt liksom inkopplad med Gud och så men samtidigt väldigt vet, så simplicity tänker jag på dig när jag tänker mm. Mm -hmm. så. Här, simpel, enkel människa. Som bara mm. håller det enkelt. Liksom. Och Jag tror att det är en nyckel också i vandringen med Gud. Mm. Att vi, får bara, vi behöver inte bli mm. de här överandliga människorna. Ja, precis, precis, du vet, precis, Som precis, bara precis. Du ska gå runt och sjunga de här, och mm. säga och prata på ett överandligt ja, precis, sätt. Precis, Utan precis, vi kan precis, fortfarande så. älska kaffe mm. eller gå ut i skogen. Eller du vet, bara, ja, det vi tycker mm. om, men fortfarande så har vi ett Jesuscentrerat liv. Eh, Micke, mm. vad ska du tala om ikväll? Lite grann för oss. En liten hint bara. Ja, men det är ju det här temat, som var med frihet har ett namn. Du ja. pratade just om, om äkthet och sanning. Ja. Vikten viktigt att, att vara sann och äkta, att det är där vi har en frihet. Ja. Frihet finns inte i en massa, massa falskheter. Utan, utan när jag är mig själv, då blir jag fri. Ja. I Jesus. Ja. Men sen jag måste bara mm. fråga lite grann här också, när jag ändå har det här nu. Att, mm. att, att, du har ju en liten story också, ett vittnesbörd hur du kom till Jesus. Men vi behöver inte gå in på det exakt. Men kan mm. du inte bara nämna lite grann om jag hur det började? Inte vet inte vad du tänker på för historien nu. Men, men Du menar när jag mötte Jesus fysiskt? Ja. är det du tänker Ja. På? ja. Nej, men som sagt, jag mötte Jesus fysiskt en gång för, för länge sedan. Eh, och, men jag, liksom, ja, och när jag mötte honom så, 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 så kom han till mig med en kallelse, min tjänst, mitt uppdrag, för honom och berättade igenom det med ett antal punkter vad jag skulle göra. Jag, jag trodde på honom innan, naturligtvis, på ett sätt. Men, men efter den händelsen, när jag hade träffat honom fysiskt vid några tillfällen, så är att jag tro på honom mer. <laughs> så, det har påverkat mitt liv. Och, och Jag har alltid haft en relation med Jesus, och, och, och har aldrig, egentligen inte haft en relation med Jesus. Jag har aldrig varit med om en jag inte hört hans röst, utan alltid känt hans närhet. Mm. Det är en del av min kallelse. Amen. Amen, det är starkt. Men då tycker jag att vi ska låta dig för förbereda dig. Och så går vi till en lovsång, och så Micke sagt här och ska predika för oss. Ja, som sagt, fantastiskt kul att få vara här. Det är en, är en glädje att få dela, dela upplevelsen tillsammans med Jesus till andra människor, att få dela det som, som ligger på ens hjärta. Och Temat, som sagt, för den här, de, de här, den här som man är, de är ju där med frihet har ett namn. Och då är det inte bara så att namnet är bara ett namn, bara liksom en ren kunskap, på något sätt. precis som mycket annat. Man kan köpa sig någon slags kunskap, på något sätt. man kan köpa sig någon slags erfarenhet. Utan, utan det här är ju en person. Vi som, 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 som tror på Jesus har ju en, en erfarenhet av att Jesus är en personlig person, helt enkelt. En person man kan prata med, person man kan kommunicera med. och Det är det som egentligen är en av så att säga, hemligheten, eller djupheten i det kristna livet. Det är att det inte bara är något som man, man kan möta någon ibland. Man kanske åker till en kyrka, man kanske åker till en speciell plats och så är man någon timme där. och så på något sätt är det den platsen där man möter Jesus. och så man när man kommer hem så är man på något annat sätt, utan det är det här som är det fascinerande och det djupa, är att, att, att man har Jesus med sig hela tiden. Så, jag tror att, så det är det jag vill prata lite grann om, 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 om det, det, det djupa sanna mötet med Jesus. Och prata lite också utifrån från de begreppen om äkthet och sanning. Jag tror att det, att för att bli fri, för något som vi alla människor längtar efter... Vi längtar alla människor efter att bli fria på olika sätt. För det finns ingen som älskar bundenhet. Ingen som säger att du yes, får bli bunden en vecka sedan. Men yes, seger, fantastiskt, jag blir jätteglad. Bunden, det är det bästa som finns. Låt mig bli ännu mer bunden. Det, är inte, det vill ju inte någon av oss. Vi vill inte vara i in en box. Utan vi, vi, har, vi alla människor har ett behov och en längtan och passion i våra liv i våra hjärtan att få vara fria. Det är det som... På något sätt, det är, det är den, när vi får känna att jag får göra vad jag vill. Jag får känna saker, jag får göra saker. Jag får, jag får uttrycka mig på många olika sätt. Det finns frihet. Att få vara det jag vill vara för stunden. Så är det För väldigt många människor den maximala vilan. Det är då jag känner att Åh, nu kan jag slappna av. Nu kan, nu kan jag vara mig själv, ser man ofta när man slappnar av. Och Sen när man kanske måste åka till jobbet, man kanske måste åka någon annanstans. Så kan det lätt bli något annat. Men just där får bara få sitta på en stol eller bara få vara den man är. Och Det här tror jag är något som, som Jesus har lagt ner i varenda människa. Det är behovet och längtan efter att få vara sann. Att vara sann. Och sannhet är ju inte bara... Bara liksom, på ett sätt få göra exakt vad man vill. Utan, utan i det här med att vara extra sann, så finns också någonting av att, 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 att man måste följa vissa, vissa regler och system. Men så fort man nämner ordet regler eller system, så för många människor så blir det en, en känsla av bundenhet direkt. Men jag tror att, att, att i, i, i den sanna friheten, så är det just det att det finns någonting... Att det, finns, att det finns någonting som, som, vi måste, som, vi, som vi måste hålla oss till. Och det ska Jag ska liksom förklara lite mer hur jag tänker där. Men sanningen som gör oss fria, står det i Bibeln. Och Sanningen där är inte bara en sanning rent allmänt, utan det är sanningen om dels vem jag är som människa, och vem Jesus är. När de här två sakerna, vem Jesus är och vem, vem jag är, när det på något det förs samman, det är där det finns en frihet. Och det finns en sätt att säga att, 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 att namnet Jesus är frihet. så är det när jag får möta Jesus, och Jesus får möta mig, och jag får se vem jag faktiskt är och får möta det jag känner längst i mitt innersta, så ha en känsla över vem jag är, hur jag funkar, hur jag, hur jag tänker, etc., etc. Och i den friheten, när jag får bli mig själv, så, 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 så händer någonting. Så egentligen måste man säga så att livet med Jesus handlar inte om att följa en massa regler och system, att jag måste gå i kyrkan, jag får inte det ena, jag får inte det andra, jag måste göra det tredje och fjärde. massa regler. Är det är så lätt att man får bilden av att relationen med Jesus består egentligen att man massa nej, att jag får inte, och jag måste. att. Utan, utan Livet med Jesus handlar om att egentligen få se vem jag är. Se djupet av mig själv som människa och upptäcka mig själv som människa. Att, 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 att hitta sanningen gör vi mycket idag. Vi, vi söker efter sanning, vi söker efter äkthet, vi söker efter de här, de här begreppen. Och då menar jag att det är hos Jesus det finns. Kanske inte alltid i själva kyrkan, på ett sätt, men Jesus som person. Där finns sanningen. Om jag söker honom, om jag jobbar med att lära känna honom, utveckla min relation med honom och ännu mer växa där, så kommer jag också upptäcka i djupet om vem jag är. Och Det är när jag upptäcker vem jag är och vågar leva ut den jag är som också den, den sanna friheten finns. Så, så jag tror att... att, att men som sagt, vi behöver förstå att, att det personen Jesus man söker och inte en liksom massa regler och system. Samtidigt har vi också väldigt mycket om, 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 om äkthet. Vi vill, vi vill ha äkthet. Vi vill, vi, vill ha, vi vill ha det som är äkta. Vi vill ha det som är äkta, helt enkelt. För det är också så lätt att vi, att vi söker så mycket, mycket, mycket genvägar som, som blir fusk, som blir på något annat sätt. Men Äkthet och sanning det är någonting, någonting som vi, vi människor, är, speciellt i vår tid... Men egentligen i alla tider, men i vår tid framförallt, lägger mycket tid på, mycket fokus på att jobba mycket med att verkligen, verkligen liksom komma fram till att, att, vad är de här sakerna Och äkta är ju just den här för vad den jag är. När jag, inte behöver, jag behöver inte liksom fixa till mig på något sätt, utan jag får vad den är. Och, och Jag tror att vi egentligen behöver landa lite och fundera på det och, och de här, de här sakerna, sanning och äkthet. Jag tror inte heller att man bara så här, på några minuter kan liksom på något sätt förklara totalt vad för sanning är eller äkthet. Men jag, jag skulle vilja uppmuntra dig som, som person som lyssnar att ta tid att fundera lite på, och bearbeta lite och jobba lite mer i dina egna tankar, i din egen process över vad, er, är, vad, är, vad är egentligen äkthet? Är äkthet det som, som finns i tv, eller Aftonbladet, eller Expressen eller etcetera? Är det äkthet som beskrivs där? Eller finns det något annat? Finns det något djupare begrepp i vad som är äkthet? Jag tror att det finns mycket, så mycket fokus och längtan på att gå in djupare i just äkthet. Men det, äkthet finns också alltid i sanningen. Och vi lever också i ett, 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 ett samhälle idag där vi kanske inte... Men vi kan inte tala om sanning på ett sätt som ett begrepp, för, vi, vi, för, för då blir man hotad någonstans. Men jag tror att det finns en sanning. Det finns inte många sanningar, om vi tar får det här begreppet, i min relation med Jesus, utan Jesus är sanningen, och sanningen är att få se vem jag är i honom. Att få se mig som människa, när man kan släppa av och känna, att yes, jag är en bra människa. Jag är älskad av honom, jag är sedd av honom, jag får vara den jag är. Ja, det är lite kort om, om de här begreppen, sanning och äktighet. Vi ska gå in i det lite, lite mer. Det står i, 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 i Bibeln, som är en bok som, som, som vi kristna läser, som handlar om, om, om Jesus. Där står det i, i ett av de här breven att Jesus har fört oss från mörker till ljus. Och då är det vad är skillnaden mellan mörker och ljus. För jag sa just det, i mörker, när man i Mersen är i mörker, eller vi vilket ord vi nu ska använda för det, är just att man inte är... Man, man är en man sann eller äkta, man, man är någonting annat. Man lever i en falskhet. Det är lätt att vi lever i en falskhet om oss själva. Vi, vi, vi försöker ljuga om oss själva. Vi, vi vet vad vi gör, men vi vet att det här är inte det är inte helt okej. Det känns inte jättebra. Men så lever vi i den här världen och så brukar vi inbilla oss att, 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 att den fantasivärld jag bygger upp i min inre värld är på något sätt sann. Jag kan känna i mitt inre att det inte att det är inte okej. Eller också att man kan känna att jag inte duger som jag är. Jag måste förändra mig. Jag måste lägga till och dra från Massa beteende för att, för att jag ska bli i den omgivning jag befinner mig ska vara okej. Okay. Och så bygger vi upp massa saker. Så blir det så att min verklighet som jag lever i, vet jag i mitt innersta att det är inte vem jag är. Och Därför, därför blir det också till en jobbig. Därför måste jag, måste jag göra massa olika saker. Och Det är också lätt att jag då och då kanske måste ta till någon, någon, någon drog eller någonting annat. för att jag måste ha någon gång ibland när jag bara kan bara släppa taget för, att, för det blir för jobbigt annars. Så jag tror att vi behöver bara få, få veta att, att den här sanningen som jag pratar om den finns bara i Jesus, vill jag då påstå. Det kan man kan tycka att det är, en, det är en tuff påståelse. Man kan tycka att det är, att det är knäpp som påstår det. Och, och, och kanske, ja, kanske... Hur man nu ser på det. Men, men jag vill ändå påstå att, att där finns det. För Jesus är den person som kan hjälpa mig som människa att få vara mig själv. Och Alla människor letar efter, efter lycka. Och lycka är inte bara pengar. Det är inte fördelat på pengar. Pengar kan vara många många saker. Utan lyckan sitter i det faktum när jag känner att jag varenda dag kan vara när jag är. När jag varenda dag kan känna att mitt liv är ett äkta liv som håller. Jag inte behöver inte lägga till och dra för någonting, utan det finns en äkthet i det jag gör. Och då För att kunna göra det som människa så tror jag att vi behöver också hjälp från Jesus. För Jag som, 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 som kristen tror jag att jag kan prata kommunicera med honom på, på lite olika sätt. Och så, då kan han hjälpa mig och ge mig mod och ge mig styrka att få vara den jag är, få vandra i äkthet, få vandra i den jag är som person. Jag behöver inte lägga till och dra för något jag kan bara känna att, att, jag, att jag duger. För den känslan tror jag vi alla längtar efter att när jag kommer hem, jobb, hem från jobbet eller jag är på jobbet eller vad jag på befinner mig någonstans, att jag kan känna att tänk att jag duger. Tänk att jag är okej. Okay. Tänk att det som jag är just nu, det här är okej. Okay. Och Den enda som kan gå in och bekräfta det djupaste är Jesus som kommer till dig och mig som människa och säga. du är okej. Okay. Det vill Vi längtar efter att höra de orden, att vi är okej. Okay. Att vi är, är okej okay för dem vi är. Så jag tror att. Att det, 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 det är liksom så mycket av vår tillvaro som kretsar omkring de här begreppen, äkthet och sanning, och vi letar efter dem och vi jobbar på många, många olika sätt. Och så. Jag tror också att Jesus i sin tur också jobbar mycket just nu, också, också till oss som redan är kristna, man tänker, i församlingarna. När vi, när vi möts i olika församlingar så jobbar Jesus just nu väldigt mycket med, med de här sakerna, med sanning. Han lyfter upp en del saker till ytan som måste processas, som kanske inte var helt sanna i, i kyrkans värld eller mitt liv. eller så. Och Det kan vara lite jobbigt alltid, alltid när man måste processa någonting, som, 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 som innebär att jag behöver förändra mig lite. Det gillar vi inte. Ingen av oss gillar generellt sett förändringar. Vi kanske pratar om det, men när vi väl kommer i, det, i den läget, att vi måste förändra oss, då tycker vi inte är lika kul längre. Men att just nu så är det en, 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 en atmosfär Guds Ande sände en, en närvaro från himlen i form av sanning. Att sanningens Ande är av om det är kristen då, Så kan man säga att som ett regnmoln som, av sanning, som just nu är på väg över Kristi kropp, över de som är kristna församlingen. Där, där Vi får se hur sanningen sätter oss också, också fria som församlingar. Vi får, en del saker som vi har gjort, som är, kanske det behöver inte behöver vara jättefel, men kanske inte exakt det som, som ligger på hans hjärta. Kanske inte exakt det som, som han vill att ska hända just nu, att, att det får tas bort. Och så får vi gå ännu mer fokuserade på, Ännu en gång, som församlingar, inte bara som individer, Som också församlingar, på det vi kallar det till att göra som, som församlingar. Vi behöver vi, vi inte skämmas. Vi skäms inte för det vi håller på med. Vi skäms inte för, för Guds kraft. Men vi skäms inte för församlingen. Vi skäms inte för vår tro. Vi skäms inte för oss själva som människor. Men det bottnar i att jag inte skäms för mig själv mig själv som människa. Om jag är sann mot mig själv och lever i äkthet mot mig själv, kommer jag inte heller skämmas för min tro, inte skämmas för mina åsikter, inte skämmas för den jag är, jag skäms inte för församlingen. Och det är en sån fas vi är nu, som Guds rike, Guds folk, det här bara blåser sin vind över församlingen och är bort ett och annat. Så det kan hända att det kan vara lite tuffa perioder, kanske, för vissa av oss. Det är möjligt så. Men det här är en fantastisk tid. Det är en att bara få känna den himmelska närvaron, känna Guds närhet, känna hans kraft, Att bara blåser sin vind över samlingen. och gör oss som församling ännu mer till församling. Församlingen är ju en, är ju en, en, en del av det, det verktyg som han använder, för att, för, för, att, för att kunna nå människor, men också en plats, där vi kan just mötas för dem vi är. Det är så viktigt att vi, att vi kommer till den punkten, att. Att vi inte tänker att du är ful, tjock, lång, du har fel tro, du tänker fel. och Så kan man inte tänka om anden, man, man kan inte sjunga så, man kan inte prata så. Där, man kan inte, vi har så mycket sånt vi håller på med. Vid en tid just nu då här kommer han säga att den tiden är förbi. Då nu lägger vi ner det och möter varandra som människor, som syskon, som familj och bara säger yes, det är kul att du gör lite annorlunda. Jag förstår inte exakt hur du gör, jag fattar inte exakt de där orden. Jag tycker det känt lite konstigt hit och dit, men jag är, står bakom det. Vi står bakom varandra som församlingar, vi står bakom varandra som Guds folk. Vi står bakom varandra för att vi älskar varandra, för att vi älskar sanning och äkthet. Vi älskar att få gå med Guds kraft. Vi älskar att få känna hans närhet, hans närvaro. Och det så också att Gud är ljus, det finns inget mörker i honom, men det är också, också ljus i Bibelns värld, som i, som i grekiska är i nuet här och nu. Alltså att vi lever i en sanning och äkthet. Det sker någonting när vi gör det. Så jag tror att vi är i en spännande tid, där vi som församling kommer att resas upp, och få en helt ny kraft, och en helt ny aktivitet. Vi kristna ber ofta om väckelse och vi en massa ungdomsråd. Det är inte heller fel i sig. Men, men egentligen kan man tänka så här på ett sätt. Att vi behöver kanske inte bara om väckelse på ett sätt, man rätt jag säger nu. det men vi ber om äkthet och sanning. Vi ber att vi får vara de vi är i Jesus Kristus. Vi ber att vi ska ännu mer förstå vad han har kallat oss till. När han skapade oss som människor, han ner massa egenskaper hos oss, var och en av oss. Och Det han vill, det Jesus längtar efter, det är att vi gör det vi kallades till. vi går i kraft, att vi vet vem vi är. Och ju mer jag vet vem jag är, ju mer gör jag det jag kallar till. Ju mindre jag vet vem jag är, ju mindre gör jag det jag kallar till. Så Mycket handlar om att jag vet vem jag är. Jesus säger om sig själv, jag är den jag är. Gud säger samma sak om sig själv. I Gamla testamentet, jag är den jag är. Alltså, det, ligger mycket, det finns något djupt i det begreppet. Att de är de de är. Gud säger, jag är den jag är. Jesus säger, jag är, jag är den jag är. Och vi ska kunna säga samma sak som människor och som församlingar. Vi är de vi är. För där finns vår identitet. Att vi tillhör honom. Vi går med hans kraft, Vi går med, aktivitet, vi går med mögelse, och aktivitet. Vi bara känner hur han fyller oss. Hur han bara får komma med, med sin kraft i oss. Så därför ska vi, så absolut, vi ska fortsätta bli om veckans bästa, vi ska bli om kraft, men författaren vi be få bli de vi är. Bli de vi är. Jesus visste vem han var när han gick här på jorden. Han hade ingen identitetskris att funderade ja, vem på vem jag egentligen? Utan han visste vem han var. Och genom och att han visste vem han var, så visste han sitt syfte. Så visste han sin kallelse. Han visste vart han var på väg. För det är det vi behöver veta som människor. Ännu mer få växa upp och veta vem är jag vart är jag på väg, vad är min kallelse, var är min plats, vad, vad, vad ska jag göra för någonting? För Det är det vi söker hela tiden, vi, hela tiden Den här meningen med livet, Vi söker meningen med det vi håller på med. Vi, vi vill veta vart jag är jag på väg, vem är jag, vad heter jag? Du vet Alla de här frågorna. Och det sitter i det faktum att få veta vem jag är. Och Jesus är den enda som kan komma till mig och säga, Micke, här är vem du är. Det är han som kan säga det. Och när han säger det, så möter vi i relation, en gemenskap och så händer någonting. Och det kan man säga att, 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 att församlingar som finns, de har olika kallelser. Alla församlingar ska naturligtvis på bästa sätt föra människor tro. Det är det gemensamma. Men sen har man lite, lite olika specialiteter som församlingar. Och vi sätter varandra fri där. Och vi säger inte att nu måste alla vara på ett visst sätt. Alla ska be på det här sättet, alla ska sjunga de här sångerna. Alla ska göra på det här sättet, etc. Sen, låt oss få mångfald. För det som är också en sak med Gud, Gud är så mycket större än vad vi tror att han är. Det är så lätt att vi sätter i en bakom box och tänker att han är som min tro är. Vi har väldigt mycket i vårt sätt att tänka som människor, att min tro, min erfarenhet, är i centrum av hela allt som är. Så jag, hur jag funkar, tänker och tolkar, så på något sätt är Jesus. Först är fascinerande egentligen, att vi kan tänka så. Men det är lite i, i, i vår mänsklighet, att vi lätt, att vi lätt tänker att, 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 att vi Förresten, viktigare vi är, vi är viktigare män. Men. men det är fortfarande, för att komma tillbaka till det, att Jesus är centrum. Jesus är centrum, att vi kan liksom bara landa det faktum att Jesus är centrum. Och så kan vi bara, bara få, få. låta han få forma oss som människor, till att de vi är kallade till, och forma församlingarna, så att församlingarna får bli det de är kallade till. Så tillsammans med alla de heliga, så kommer vi att förstå höjden, och bredden och djupet i Kristi kärlek. Det är som sker någonting i gemenskap. Men det sitter också i det att vi får vara de vi är. Vi känner att vi möts tillsammans, Så bara får känna att yes, jag duger, jag duger, jag duger, jag duger. Alltså, den känslan är så viktig, den är så djup, för att få känna det att jag är. Jag är bra som människa. Och utifrån att jag vet att jag är bra, Så kan jag också ge något vidare till människor jag möter. Jag behöver, inte, jag behöver inte kontrollera dem, jag behöver inte styra dem, jag behöver inte på något sätt hålla på med det, utan jag kan låta dem få vara som de är. Och så får vi mötas tillsammans i en miljö där vi alla är de vi är. Och så låter vi den heliga Ande få forma oss, så låter vi Han tala till oss som individer och som till församlingar. Och så reser vi oss upp och så gör vi det vi kallar det till. För jag vet mitt syfte, jag vet vad jag kallar till, jag vet vem jag är. Och det jag nu säger, som sagt, det här, det går inte på en minut. Det är inte så att jag, jag ber en bön så här puff, på en, och, så, och så två sekunder senare så vet jag exakt vad den är Det här är en process, som, som allt annat i livet. Jag, jag, får, jag får hålla på och processa. Och, och, och så får jag, får jag... Och så, och så får jag... Vad heter det. Man tar tid med Jesus så, så. och så. Och, och, och det är också en sak som vi vill lära oss, egentligen, i alla med begreppen med, med exit och sanning, Och veta att låt allting ta sin tid. Vägen är lika viktig som målet. Ibland tycker vi att målet är viktigare, för vi är så målorienterade. Vi lever i en sån värld vi är så supermålorienterade. Bara kör målet, så glömmer bort vägen. Men vägen är lika viktig som målet. Vägen i livet lika viktig. Jesus är vägen sedan i livet och vägen är viktig. Målet är också viktigt. Men så vi bara kan bara känna av det här, att, att, att vi, får, vi får, får, får känna hur han, han, han talar till oss lika mycket under vägen som till målet. Och så, det, och så vandrar vi i den här, i den här biten så får vi känna hur han fyller oss med sin kraft. Han fyller oss med sin närhet och sin närvaro. Och så kan han mer och mer och upptäcka lite mer vem jag är. Och Då så också är det så lätt att vi gör allting så andligt. Och vi bara tänker att det, det, det är sanna med mig är att jag bara... Jag, jag, ber tungor, eller jag ber eller jag ber eller gör massa andliga prylar hit och dit. Men Gud har skapat människan. Gud har inte skapat bara skapat någon slags ande som svävar och kosmisk energi, Gud har skapat människa, kroppsskillnaden. Jag, jag är människa. Ni ser mig som människa, ni ser mina händer, i mitt ansikte. Och så. Det är vem jag är. Jag är skapat av Gud till att vara människa. Så att vara människa, som jag sa tidigare, att, att dricka kaffe, exempelvis, kaffebönor kaffe, som man malar och grejer, så, är en del av det mänskliga, som är en del av vem jag är. Så Ska, ska det gå ännu mer bli ännu djupare kristen, ännu starkare relation med Jesus. Se till att våga vara den människa du är. Ha din hobby, ha din grej. Se på en film, slappna av, ha det skönt, gå ut i skogen, eller gå ut på stan och du tycker att det är stan som är målet. Alltså, sluta vara överhandlig. Det överhandliga kommer aldrig från Gud. Utan det finns en, det finns en, Gud har skapat oss med mänskliga egenskaper, och mänskliga egenskaper, och vara mänsklig är inte synd. Det är inte bättre att förneka vår mänsklighet och bara, bara vara superkristen, i den bemärkelsen ni förstår vad jag menar, utan vi behöver också veta att i sanning och äkthet som människa så är det mänskliga, alltså det jag tycker om som människa, är väldigt viktigt att prata om och kommunicera om när vi möts tillsammans. Så När vi möts som kristna så ska vi naturligtvis berätta om människor som har blivit helade och förvandlade av Jesus, men också berättar hur vi upplevde dagen, vad som har hänt i våra liv, etc., etc. Vi bygger våra liv tillsammans utifrån en, en sundhet. Precis som Jesus, han gjorde undertecken, men han åt också mat, eller, vet du, grillade med, med lärjungarna vid stranden. så med att de verserna finns med i Bibeln, att när Jesus hade gemenskap och grillade kor eller korv kanske han inte... Ja, ni fattar. Men Han grillade fisk, hur som helst. Han grillade. Fiskor, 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 han grillade. Det finns en poäng men de finns där. Det visar att det är lika andligt och lika viktigt i det här med att vara sann som att stå med uppläxt, med lufta händer på ett möte. Ja, hur som helst. Eh, bara några minuter om detta. Hoppas du förstår lite grann vad jag vill dela lite till dig. Men jag vill framför uppmuntra dig att fortsätta söka Jesus. Ta tid med honom, men låt det ta tid. Låt det ta tid. För Gud gillar inte stress, ordet stress är något som man inte känner till, för att de vet att det finns, men, men Gud stressar inte, utan sök hans och låt vara var var ner och ta tid, och, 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 och ta det lugnt och bara känna att, att, att det får ta tid. Så att om det tar två år eller fem år, nu vet jag att fem år är en lång tid för många människor, det är en evighet, evighet. Men, men hur som helst, att det får ta tid. För det är bättre att vi bygger långsamt och stabilt och det håller när stormen kommer, än man bygger snabbt och det inte håller. Och I alla relationer, i alla gemenskaper, Så att ta allting i tid. Så Ju mer jag bygger där med Jesus, så kommer jag också märka djupet i hans hjärta, djupet av vem han är och känna djupet av honom och veta hur mycket han älskar mig, hur mycket han ser mig, bygga på min relation med honom, min gemenskap med honom. Så, så ta tid, ta tid. Men det du söker efter, det som jag söker efter, det vi människor söker efter, är och sanning. Och det handlar om att få vara den jag är. Veta vem är jag i Kristus. Vem, vem är jag skapad till att vara? När jag får möta det, då vet jag också vem jag är. Jag vet mitt syfte, jag vet min kallelse. Jag vet vart jag är på väg. Och så, hjälper, och så gör vi det samma sak i församlingar. Och så, tillsammans så bygger vi Guds Och Det kommer hända mäktiga saker, och stora saker, i just detta. Det faktum att jag bara är den jag är. Då kan jag stämma in i den kören Tillsammans med Jesus. Jag är den jag är. Jag vet vem jag är. Jag vet vart jag är på väg. Det ligger något djupt i det. Någonting starkt i det. Så jag hoppas att du förstår lite av det jag vill säga. Kanske, kanske lite snabbt, men, men, men lyssna på det i så fall. Flera gånger. Vi har ju den moderna tekniken där man kan lyssna på saker flera gånger. Så vill Jesus bara få möta dig och forma dig. Och bara få fylla ditt hjärta med, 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 med äkthet. Och äkthet är ju att du som människa, du är skapt fantastiskt, du har gjort fantastiskt. Du är inte misslyckad, du är inte nummer två, utan du är nummer ett. Du är, du är den som Jesus älskar, det som Jesus ser, den som Jesus märker. Jag vill bara just nu bara tala in liv i var en som lyssnar just nu. Jag vill bara tala, om, tala in liv i ditt hjärta just nu, bara så att du är älskad, du är sedd av den levande Guden. Du har ett namn som är skrivet i himlen. Han älskar dig, han ser dig. Han ser inte, ser inte dina svagheter primärt. Han ser vem du är som person. Han vill forma dig, han vill utrusta dig, han vill ge dig av sitt hjärta. Bara mer och mer och mer till dig. för att älska dig så mycket. För du är så dyrbar, du är så mäktig, du är så fantastisk. Så, så tack Jesus att du just nu möter människor. Att du just nu i den här stunden förvandlar människor. Just nu så möter dem som de är. Du uppmuntrar dem. Vi hjälper dem att få bli fria, att få vara de där människor som är bunna i olika system och tankebyggnader, lögner av olika slag, som binder människor generellt sett idag. Jag tackar för det för frihet. Frihet har ett namn, som vi sa. Friheten du sätter, den fången fri. Genom att säga att de är okej okay som människor. De behöver inte lägga till någonting. De behöver inte de behöver hålla på och processa en massa saker för att känna att de är okej. Okay. Vi som människor kan känna att vi är okej okay för dem vi är. Jag det är tack för dig, Fader, i Jesu namn. Tack för din frihet, tack för din glädje, tack för ditt för din, för din, för din hjärta, Fader, just nu, för människor just nu. Och Just nu så bara säga, att, att för jag ser att det finns bundna människor, jag vill bara, bara säga att frihet just nu i Jesu namn. Frihet över människor just nu. Jag bryter fångenskap, jag bryter lögn, jag bryter mörker. I Jesu namn just nu Jag bryter, bryter det som jag också är av, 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 av lite mardrömmar, lite ångest. Tack, Fader, att du kommer med din kraft och sätter den fångar fri. För du är underbar. I Jesu namn. Amen. Ja, Nu ska ni få möta en mycket intressant person. Och du sa ju när du kom hit att du kände till mig. För 30 år sedan var det så? Richard. Ja, det är nog till och med 40 år sedan. Är det, det? det började att man fick höra talas om Linda Graf Bergling som eh, talade om inre helande. Och det hade jag aldrig hört. Jag hade hört och sett under ske som ung man att Gud kunde bota fysiskt. Men det inre helandet det, det slog nister i mig. Fantastiskt! Klarade han det också? Och det börjar bära det på insidan. Ja, jag, faktiskt. Ja, jag har under större delen av slutet av 80-talet och framförallt 90-talet genomfört mycket läkedagar, som jag kallade för. Utifrån ett bibelord i Jesaja att han ska läka. Under den dagen ska jag läka era sår med hast. Och, och då har vi satsat på just inre. Eh, helande och ja. Och du arbetar ju också, Rikard, eh, tillsammans, eller du försöker betjäna människor som har autismen och ja. Asperger. Ja. Och såna här lite svårare sjukdomar. Ja, det är ju. neuropsykiatrisk ja. funktionsnedsättning och intellektuell funktionsnedsättning. Så att Jag har förmånen att få, även arbeta med att skapa gudstjänster som är anpassade så att man kan få ta till sig andens närvaro Få ta till sig ordet Ta till sig och delta i lovsången, fast på andra sätt. Då. Men Det är så härligt. Du berättade för mig där, den här stämningen också med Guds närvaro. Att alla ska ju kunna få höra evangelium ja. och få ett möte med Jesus Precis. oavsett om man har en diagnos eller inte. Exakt. Men märker ni att de berörs av Guds anda och man börjar strömma in? Märker ni skillnad? <laughs> ja, fast det brukar ju vara först vi medarbetare som knockas och sen ser vi hur det sprider sig. Alltså Guds ande sänker sig ja. mycket mäktigt. Ja. Nu hade vi under midsommarveckan eh, varje dag på Nyhem de här eh, gudstjänsterna som vi kallar för unika möten. Mm. Och det, det brukar ju börja med att föräldrar och andra börjar gråta och känna Andens ja. närvaro. När de ser sina barn som kanske gör rörelser och ljud som inte passar in i den vanliga gudstjänsten, helt plötsligt börjar händerna lyftas. Lyfta händerna och de här börjar den. röra sig ja. fritt. Ja. Och, och, och skapar en gudstjänst där vi andra bara får hänga med. Ja. Nej, det är fantastiskt att se det. Och jag läste om dig, Richard, också. Du är ju samordnare i kyrkan. Jag har inte så mycket kontakt med Equmeniakyrkan, men jag har haft lite kontakt. faktiskt. Men Du är ju samordnare där, men också församlingsplanterare. Ja. Och Det tycker jag är så underbart att få höra. Lite. Jag vill höra lite mer. Ja, visst det. du har ju grundat en församling, ja. så att du, du har ju samma hjärta. Jag var bara 18 år när Herren kallade mig och grundade den första församlingen i Albanien. I Albanien. Ja, jag var troligtvis den första i, i modern tid in där. Det fanns inga kristna, och det här var innan Livets Ord och Karola kom. Eh, men, men jag fick möjligheten att börja verka där. Och, och, och Det där satte sig och blev en bekräftelse på att det är nog den tjänsten jag har. Jag förkunnar mycket. Bara förra veckan så har jag talat på olika läger här i Sverige. Över 40 ungdomar har sökt frälsning denna tid, just nu. Det är fantastiskt. Och det här ser jag ju liksom år, efter år efter år i en 35-årig tjänst. Men när jag får vara med och grunda nya församlingar, då, då slår hjärtat extra slag. Då är du i ditt S ja, Men då måste du träna också ledare för att få de här starka... Det är därför jag kallas för samordnare. Ja. Det är min uppgift. kyrkan har en vision om att starta 50 nya, nya församlingar till 2025. Och Den satte man för 12 år sedan. Eller 11 år sedan. E och, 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 och Vi jobbar på mot det. Och, och just nu har vi 32 fungerande församlingar, som är planterade. Då, va? Så min uppgift är ju att rekrytera, träna och hitta lärjungar som vill... Upp, och följa upp också. Ja, men, men säg lite mer, ni är mycket i förorten också. Där. Ja, alltså varje fiskare vill ju gå dit och nappar ja. <laughs> men samtidigt så, så är det också ett behov där som är så tydligt. Mm. Och, och det, det går liksom inte att sitta och hålla evangeliets ljus, evangeliets sanning evangeliets kärlek, evangeliets kraft för sig själv i, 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 i små landsbyar när hundratusentals bor i områden där det inte finns en enda kyrka. Därför måste förorterna vara ett fokus. och, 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 och Självklart alla byar och landsbyar också men, men vi, låt oss börja med förorterna, känner jag. Så nio förorter finns vi med och har, har små församlingsplanteringar i. Och vi ser människor bli förvandlade, vi ser människor komma till tro på Jesus. Och Är det många andra kyrkor ni möter och församlingar som ni sam samkör med? Eller? Ja, alltså alla Sveriges frikyrkosamfund, åtta stycken, har beslutat sig för nu vi ska plantera nya församlingar. Ja. Så när du började då var det ju konstigt. om man undrade. Vad... Ja, det var nästan ingen då. Nej. Det var och fel. Nu är det alltså samfundsledarna som står och berättar för sina församlingar att vi vill det här och vi ska det här. Så Pingst har just tagit ett beslut om 300 nya församlingar. Ja, men är inte det konstigt egentligen? <laughs> men ja. jag menar Gud är ju verksam, och de ja. måste ju börja pionjärt. En del ser längre, en del ser tidigare. Ja. Jag vet inte hur jag ska förklara det, men jag tror också att det finns en krismedvetenhet nu när Faktiskt, våra frikyrkor läggs ner mm. i sån mm. rasande tempo på grund av ålderdom, på grund av att det inte finns unga som tar över. Eh, vi har inte lyckats föra över arvet av glädjen och friheten och möjligheten i församlingen. Så, så man förstår ju att det, det här är... Men jag, jag, satt och tänkte, jag satt och skrev en liten artikel i Dagen om... Jag kom ju in i karismatiska väckelsen och Jesusväckelsen. Och det var ju helt fantastiskt, och då hade vi alla möten i hemmen. Men de hemmen upplöses efter ett tag och grupperna försvann. Och då blev vi ju andliga gatubarn. Så just det där att starta församling, det är ju... Guds tanke och vilja det är, föddes ju på pingstdagen, också församlingen. Ja, alltså, jag grundade ju Gå ut mission år 2000, för 23 år sedan och som idag leds av Jonas Andersson, evangelist och föreståndare för det. Och vi har ju sänt ut över 1500 unga människor från ja. Sverige på missionsuppdrag i, i massa länder i Afrika och Asien. Och det har resulterat i snart 3800 nya församlingar. Ja. Han det är roligt. Jag förstår att Gud tänker församling och han vill församla. Och det som är så härligt är ju också det att det blir mer stabilt när det är församling. Ja, det är inte bara ett hem och så upplöst och någon vill göra något annat, Nej. utan det blir en stabilitet. Mm. Men vad roligt, Ricka! det ska bli spännande att höra det predika om en stund. Tack för det. Jätteroligt. Tänk Tack. att du och jag har haft kontakt på ett annat sätt i alla ja. de här åren. Du är en förebild. Det är du Tack verkligen. Tack ska du ha. Verkligen. Underbart, underbart. Nu tänkte jag vi skulle ta upp en kollektor och jag. Och det, jag tänkte jag skulle bara säga så här att när man ska ta upp kollektor. vi får ju ta upp massor med kollekter, det får ju ni också göra. Men att man ändå kan tänka att man kan ge till allt gott verk. Mm. Man behöver inte bara tänka på sina egna arbeten. Om vi jobbar ju i 15 länder så de skriker mm. ibland samtidigt, alla projekten. Men att man ändå öppnar sitt hjärta för att ge till allt gott verk. Och jag tycker att den här TV Kanalen är ett gott verk. Amen. Verkligen. Tror vi har några givare ikväll? Ja, jag skulle tro det. Det verkar som att Gud drar människor att se på Vision Sverige som både behöver ett möte med Jesus, men också som faktiskt sitter och känner Hur skulle jag kunna investera just den här summan jag har nu eller har fått över eller som jag har fått till del? Och då är det en profetisk röst just i det tillfället till dig nu, att Herren behöver din åsna, eller vad det är mm. som du har bundit hos dig. Ja, man ska ju bryta brödet och skicka det på sju vägar. Ja, amen. Så, och kunna liksom välsigna andras arbeten. Jag tycker att det är jätteviktigt. Mm. faktiskt. Right. För man kan bli andligt självisk också ja. och tänka bara vårt, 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 vårt. Men att få vara med och så in i andras arbeten Det är faktiskt en förmån. Så jag vill tacka också dig som gav en större gåva igår. Och Jag tror att ikväll kommer vi få många stora gåvor faktiskt, som en kärleksförklaring till Jesus. För jag tycker att givande är en kärleksförklaring. Ja, det är, det är det någonting verkligen. som bara, tackar Jesus, tack Jesus, och så sår man in i Guds rike. Så nu får du möjlighet. Och Vi kommer kanske säga någonting mer under kvällen, men vi sätter upp ett swish-nummer här, och bankgiro-nummer. Och så kan du ge. Men när du ger, tacka Jesus, för då sår du in i hans tjänst. Jag tänker ibland när vi sår, så tänker vi, nu vi in i den församlingen. Men jag tänker alltid att vi sår in i Jesu hjärta. Ja. För det är han som bär och äger egentligen tänk. alla församlingar, alla ministris, alla TV-kanaler. Det är mm. hans verk och hans hjärta. Mm. Så tänk nu så här ikväll, nu sår jag in i frälsarens hjärta. Och gör det med stor glädje. Så Vi får titta sen i slutet av kvällen och, och glädja oss över att det fanns väldigt många glada givare den här kvällen. Tack, Rika. Det var Jätteroligt att möta dig. faktiskt. Tack ska du vi ha, borde, Linda. Vi borde ha mötts tidigare, <laughs> på riktigt. Alltså. Men i andan har vi mötts. Ja, det har vi. Det har vi gjort det. Nu ska, ska vi få höra ha. dig predika om en stund. Då ska vi lyssna på en lovsång. God kväll! Frihet har ett namn. Ja, Jag tror om du har kommit in på den här kanalen, så misstänker du att det namnet är Jesus. Det härstammar från Josua, som betyder han som räddar. Och självklart är ju räddning att bli fri. Men ibland här i Sverige så kan vi ha lite olika uppfattningar om huruvida vi är bundna, i slaveri, huruvida vi överhuvudtaget kan förstå vad frihet är. Ja, För att förstå vad frihet är, kanske vi måste titta lite på vad är frihet så att vi kan se kontrasten. För för ibland behöver vi väckas och upptäcka att jag är ju inte fri. Jag är faktiskt bunden, men på ett lurigt sätt. Så jag, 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 jag sitter fast i någonting och tror att jag är fri. Men det här vill jag belysa lite ikväll. Och då hade Jag tänkt att dela upp det första här nu i fyra saker som olika eh, sektorer av mänskligheten eh, menar är frihet. Inom filosofi så säger man, och då associerar man ordet frihet med när människan kan följa sin vilja. När man kan vara självständig, när man har valmöjlighet då har man frihet. och Det går det att filosofera mycket över. och och skriva böcker om, och Det finns tonvis med böcker kring det här inom filosofin. att Det är när det finns valmöjligheter som frihet uppstår. och Det vet ju du som bor i det här landet, i Sverige eller i Norge. att Alla valmöjligheter vi har gör att vi känner frihet. Du kan köra höger, du kan köra vänster, du kan köra rakt fram, du kan backa, du kan stå still. Du har så mycket valmöjligheter överallt i livet. så det ger dig en viss frihet. Eh, men jag tänker också att ska man förstå frihet så, så kan vi belysa det utifrån eh, ett rent sociologiskt eh, håll också. Alltså demokratiska nationer, civiliserade länder de är väldigt måna om frihet och de bygger på frihet. Det handlar om ekonomisk frihet att man kan ha möjligheten att tjäna pengar, investera pengar eh, att satsa sina pengar på det man vill göra. Det handlar om civilis alltså, eh, pre pressfriheten från eh, civilsamhällets möjlighet att kunna säga ifrån, att kunna upptäcka, att kunna få undersöka. Att ingenting ska stå utan en möjlighet för viss genomlysning. Det handlar om rörelsefriheten. Jag har ju rest i många länder och ibland är det länder där jag inte får resa från en stat till en annan stat utan att jag måste skriva och söka om frihet att resa inom landet. Det är nästan svårt för människor att tro, men så var det för tusen år i det här landet. Då kunde inte en, en i Västergötland resa till Östergötland och en skåning kunde bara drömma om att komma till Stockholm. Det var, behövde stor förberedelse, och många tillstånd att kunna sig fritt men idag reser vi hur vi vill. Liksom. Religionsfrihet, en annan frihet som är väldigt viktig i många nationer. Valfrihet och även yttrandefriheten som är på tapeten idag när man talar mycket om bränningen av Koran till exempelvis så är det just yttrandefriheten som gör att det inte bara är helt enkelt att, att, att stoppa dessa väldigt osmarta attacker Eh, som skapar så mycket elände. Som missionär skulle jag aldrig bränna någon annan religions bok. Jag brinner i Anden och därför så presenterar jag ett brinnande budskap som sätter eld på människor i deras ande. Jag skulle aldrig ge mig på deras tro eller deras religion. Det är riktigt korkat. Men en Guds eh, evangelist, en Guds missionär förkunnar evangelium, goda nyheter. Det är så vi förändrar världen. Det är så världen blir så som Gud vill ha den. Men som sagt, i ett sociologiskt sammanhang så är det just den här olika begreppen av frihet som är viktiga. Och så ska vi se då på en annan typ av frihet. och Det är ju inom fysiken och kemin. Där står frihet för någonting som har egenskapen att byta form. Så, så Är du kemist eller jobbar med mycket fysik, då tänker du ofta, när du hör ordet frihet att det är någonting som har möjligheten i sin molekylära, upps äh, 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 molekylära uppsättning att kunna byta form. Så vattnet kan bli till ånga och det kan bli till is. Det finns en frihet att det kan ändra form. Då, va? Och Det tredje som jag tror hjälper oss att förstå vad frihet är det är ju detta att äh, du, du har hört talas om slaveri. Och slaveri det är egentligen motpol mot det som vi kallar för frihet. En slav står nämligen under en härskare. En slav är styrd av någon annan. En slav är tvungen att syssla med något som någon annan har bestämt att den här personen måste syssla med. Och det är klart, många kan tycka att det är slaveri att gå till arbetet men du kan ju säga upp dig. Du kan ju jobba med någonting annat. Du kan ju välja att inte jobba alls till och med i det här landet. Alltså, det, det, det är inte, vi har inte en aning om vad slaveri är i Sverige egentligen. En slav kan inte välja utan står under makten från någon annan. Jag har besökt ett eh, tegelstensbruk jag har besökt flera tegelstensbruk i både Indien och men framförallt i Pakistan. Och där blev jag ju gripen och tagen över att människorna som fanns i det tegelstensbruket de kunde inte välja om de skulle arbeta där eller inte. Sedan 400 år tillbaka stod man i sådan skuld till de som var ägare av tegelstensbruket att man bodde där, arbetade, utan att få något lön. Det enda man fick det var mat och möjligheten att kunna bo där. Och alla i tegelstensbruket, det var 15 000 människor, de längtade efter den dagen då de skulle kunna få frihet, då de skulle kunna få själv bestämma vad de skulle jobba med, själv bestämma vad som skulle vara deras fritidssysselsättning och så vidare hur deras familjekonstellation skulle se ut, och precis som Mikioffs predikade tidigare att de skulle få vara sanna och inte vara någon annans, utan vara självständiga. Och I det här tegelstensbruket, ett stort, stort område där man gjorde tegelstenar i Pakistan, där fick jag i alla fall möjligheten av han som ägde de här slavarna att starta en skola så att barnen kunde få lära sig att räkna och läsa. Och Det gav dem möjligheten att faktiskt sen kunna ta sig vidare till att söka vanliga utbildningar. För Problemet för den här slavägaren var ju att, att han var ju tvungen att ta hand om alla dessa 15 000 människor, för de kunde inte läsa. De hade ingen utbildning och det enda de kunde det var att finnas där i det här bruket och bara vända på lera i former och som solen fick bränna. Och det var deras liv då. Det som farfar har gjort, det var det som morfar har gjort och så hade det gått på generationer. Men det var fantastiskt att få gå in där med lite resurser och skapa en skola mitt i slavlägret, som nu kanaliserar människor ut ur slaveriet med stöd från faktiskt några skolor i Sverige som är med och stöttar det. Det är fascinerande. Det är rätt så rätt länge sedan nu, men det har rullat på vidare också genom andra missionärers hjälp, och jag är tacksam för det. Alltså, slaveri... Det kan vara svårt för oss att förstå vad det är i vår situation här i Sverige för vi är så självständiga. och, och, och Att ha en arbetsgivare det är inget slaveri alls i jämförelse med vad det verkligen är. Så Nu sammanfattar jag det jag inlett. här nu. Frihet, det är att självständigt kunna ha en valmöjlighet. Frihet är att inte stå under en härskare som äger dig. Frihet är att kunna tala fritt, tycka fritt, tro fritt att kunna köpa, investera och satsa fritt. Frihet är att ha egenskapen att kunna förändras från det som var till något nytt. Och Det sista jag ska säga om vad frihet är, det hämtar jag ifrån det man tror är originalordet för frihet och det är ett jättegammalt ord från sanskrit i, i bort i Asien. Då, va? Där har man ordet fraya. Fraya är sanskrit. Och Det betyder mer än bara fri. Det betyder faktiskt kär, älskad, vän. tycker det är intressant att det kan möjligtvis vara uh, Själva den upprinnliga formen för ordet frihet. Kär älskad vän. Alltså sann vänskap som innehåller kärlek. Det skapar frihet. Och Det för mig vidare in i Bibelns sammanhang. Bibeln visar på många ställen att Fadern, Sonen och den helige Ande älskar frihet, vill frihet och har löften om frihet och vill att vi som är skapade i Guds avbild ska vara de mest fria som finns. Eh, det du kanske har hört det här uttrycket, så du kan hjälpa mig nu. när du sitter och lyssnar och lyssnar tittar på det här Den sonen gör fri, är verkligen fri. Det är ett kraftigt uttryck. Alltså att Man kan vara mer än fri, man kan vara verkligt fri. Halleluja. och Jag tycker det är så fascinerande att Jesus gör dig inte bara lite så där... Oh, nu känns det bra. Utan han gör dig verkligt fri. <laughs> det är fascinerande. Ja, och, och sen har vi då det här med Guds ande, som ger frihet. Det finns ett bibelord som säger så här... Där Guds ande är, där är det frihet. Halleluja! Eh, frihet är ju alltså, det är så nära Guds hjärta. så Sonen gör dig verkligen fri och Guds ande ger frihet. Och Där han är, där är det alltid frihet. Och Då kan du nog erkänna att... oj. Det är inte alltid Guds ande är där så tydligt. För Vi känner oss bundna, styrda, vi känner oss kontrollerade. Och, och, och Det är så viktigt att vi alltid skapar en, en öppenhet för den heliga Ande för då uppstår denna frihet. Och Gud, Fadern själv, säger ju i Tredje Mosebok på ett fantastiskt sätt att Israels barn skulle få uppleva frihet från slaveri, frihet från ekonomisk skuld frihet från eh, faktiskt till och med att behöva arbeta i sitt anletes svett om de bara lydde hans befallning att vart femtionde år blåsa basunen och proklamera jubelåret Jubel är ett hebreiskt ord för, för basun, så egentligen är det ett basunår. Som det handlar om. Men nu har ju hela världen tagit det här uttrycket. Jubal, jubilee, jubel. Det är alltså när någonting är riktigt roligt. Då jublar man. Men det är egentligen, upprinnelsen är ett basunår. Men det här lägger Gud i tredje Mosebok 25 som en tydlig mall på att Israel kunde, om de ville, få uppleva en enorm frihet. Alltså det, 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 det praktiserades nog aldrig. För ingen annanstans i Bibeln så ser man några hänvisningar till att det var det var året vi firade jubelåret. Utan Det här, det här ligger där som en möjlighet och en profetisk hälsning vidare in i framtiden, som vi får leva i. Men chansen fanns för Israels folk att få uppleva jubelåret. Och då skulle de alltså få återvända till sin upprinnliga ägodel, sin upprinliga gård. Man skulle bli avskriven all skuld och man skulle få äta av grödorna på marken i ett helt år utan att så och utan att kämpa med att det skulle liksom bli en bra skörd. Gud själv skulle se till att de under ett helt år bara njöt av det som de hade arbetat med i 49 år. Alltså det här det är ju en plan, i det här, det här, är ju en välsignelse, i det här, men det kräver ju tro på Gud om man ska gå in i den friheten, att man efterskänker skuld att man ger tillbaka landegendomar som tidigare har tillhört någon men som har blivit uppköpt på grund av skuldförhållanden. Att man skulle släppa slavar fria var också en viktig del i det här med jubelåret. Alltså, Gud lägger en sån fantastisk förebild över vad det handlar om att få ta emot Jesus. och Det är ju därför som det inte är slumpen att Jesus, det första han gör när han går igång med sin tjänst, så citerar han detta med jubelåret. det är den första han gör det från Jesaja 61, där Jesaja några hundra år innan Jesus kommer till vår jord från himlen som Guds son, så säger Jesaja, Messias ska komma typ 600 år innan, så säger Jesaja, Messias ska komma och Han ska göra någonting fantastiskt. Jag läser det från Jesaja 61. Ta in det här, det är underbara ord från en profet som talar om hur det ska bli när Jesus kommer. Herren, Guds ande, är över mig, för Herren har smort mig till att förkunna glädjens budskap för de ödmjuka. Han har sänt mig att förbinda dem som har förkrossade hjärtan att utropa frihet för de fångna. Och befrielse för de bundna att förkunna ett jubelår ett nådens år från Herren och en hämndens dag från vår Gud och trösta alla sörjande att ge de sörjande i Sion huvudprydnad istället för aska glädjens olja istället för sorg lovsångsdräkt istället för en modfälld ande. Oh, du, Det här längtar väl alla efter? Jag har läst koran, jag har läst lite buddhistiska skrifter jag har försökt förstå mig på de hinduistiska skrifterna. Det finns ingenting sånt där, som det här, där Gud bara sträcker sig ut och tar hand om den som är slagen, den som är bunden, den som är i slaveri, den som är förkrossad. Alltså det här är ju fantastiskt! Och det här sker då när Jesus träder upp i synagogan. Helt i början i Lukas evangelium så står det i kapitel 4 att han kom till Nasaret, där han hade vuxit upp och på sabbaten gick han som han brukade till synagogan. det var den tidens kyrka. Och tidens Han reste sig för att läsa ur skriften och man räckte honom profeten Jesajas bokrulle. När han öppnade rullen fann han stället där det står skrivet Herrens ande över mig. Han har smort mig att förkunna glädjens budskap för de fattiga. Han har sänt mig att utropa frihet för de fångna och syn för de blinda. Att ge de förtryckta frihet och förkunna ett nådens år från Herren. Sen rullade han ihop bokrullen, räckte den till tjänaren och satte sig. Alla i synagogan hade sina ögon fästa på honom. Då började han tala till dem. Idag har detta stället i skriften gått i uppfyllelse inför er som lyssnar. Och de blir ju överlyckliga. Oj, oj, oj! Hur kan man påstå något sånt? Här har vi i tusen år läst det här. Eh, kanske inte det skriftstället, men vi har läst olika skriftställen i tusen år och helt plötsligt så, så säger någon att nu sker det, nu händer det. Men det var ju Jesu programförklaring, det var ju hans arbetsinstruktion. som han läste upp. Det är ju det Jesus gör. Han är smord av Anden för att under sina år på jorden förkunna, eh, sätta människor fria och, och ge syn för blinda och bota människor och ta bort förtrycket. Och De blev ju så glada. Jag kan tänka mig att de tänkte på romarna. Jag kan tänka mig att de tänkte på ockupationsmakten som hade tagit över. Israel. Och De kände yes, nu har vi en härskare, nu kan vi slå emot. Nu kan vi ta hämnd, nu ska vi ta revansch. Och så vidare. Och ingen av dem hade ju fattat då att det Jesus talade om det var det som skulle ske från Golgata kors där han fick sitt liv, där hans blod rann där han försonade alla människors synder med sitt eget rena blod där han tar bort det dåliga samvetet, där han ger möjligheten för alla att få ta emot den helige Ande och bli Guds barn! Oj, oj, oj Det var ju betydligt större planer och större arrangemang än bara att Israel skulle få, liksom, få sin kung, som man hade fått utlovat. Och Jesus lämnade jorden med att säga nu ska jag skicka någonting ännu bättre till er. Jag ska ännu skicka den helige Ande. Men jag kommer också tillbaka. Och Han kommer stiga ner på Oljeberget och han kommer bli Messias i Israel. Det kommer ske och Jag tror vi är ganska nära det. Jag lever i en övertygelse att vi lever i den yttersta tiden, faktiskt. Och att vi lever i en tid där så många som möjligt behöver höra om friheten som finns i Jesus Kristus, och bli fria från sitt slaveri bli fria från det som binder dem och bli fria från det som faktiskt skapar en förbannelse i människors liv. Och Det är det som det här talar om, hela det här sammanhanget från både i eh, Tredje Mosebok 25 och i Jesu underbara startord i synagogan från Lukas 4. Att det finns frihet för dig. Och det, det är... Tragiskt att kyrkan ibland har förknippats med både rofferi, makt kontroll, allt det här som tillhör slaveri. Att kyrkan genom vissa tidsepoker har tagit sån total politisk makt och blivit ett system som är långt ifrån det Jesus hade tänkt. Men det är också fantastiskt att läsa kyrkohistorien och se att parallellt med såna urspårningar så har det alltid funnits ett Andens folk som har fört arvet vidare från synagogan. Halleluja. Vi har fört arvet vidare från Nasaret, som Jesus startade upp. Idag har detta skriftord gått i uppfyllelse för er som lyssnar. Och när jag nu står här och ropar till dig idag. För det första har jag lov att ropa för det står att vi ska utropa frihet. Så jag kan inte stå här och viska. Eh, utan jag får ju faktiskt klämma i nu och säga att du, det finns en frihet för dig. Och jag vill tala om för dig att den gäller idag. Jesus har stått och sagt det här andligt sett nu ifrån himlen i snart 2000 år. Och Det är fascinerande att judarna hade ett system då, på tredje Moseboks tid hur man skulle proklamera friheten ut i hela nationen. Nämligen med hjälp av prästerna som hade basuner. Och Då skulle översteprästen stå på ett visst ställe på tempelmuren. och Det finns en sten som är inristning på. Här ska översteprästen blåsa ut basunåret. Den kan du se om du kan ner till Israel och går på museum där. Det är fascinerande att det är förberett och finns men jag undrar om det någonsin har provats. För det kräver stor tro på Gud, tro, tro på Jesus. Men där skulle översteprästen blåsa ut över Betlehem i riktning mot söder, över byarna som ligger mellan Jerusalem och Betlehem skulle han blåsa ut budskapet att nu är det basunåret. och Varje präst som hörde det här skulle plocka upp sin basun och börja blåsa så att det blev frihet mellan varje plats där basunen hördes. och så blev det som en kedjereaktion. By efter by, efter by började blåsa i basunen Till slut så uppfylldes hela, hela Israel med basunljud. Och alla hörde det, alla fascinerades av det, alla glädjer sig. Nu är skulden återbetald, nu är det frihet. Vi får nu åtnjuta att Herren ger oss gröda i ett helt år. Kan du se det framför dig? Vilken fantastisk, vilket scenario! Men det som är spännande är att i Mosebok 25 så står det du ska blåsa basunen i hela Eretz Israel. Och Eretz det betyder faktiskt också jorden. Så det, det, det står faktiskt nedbäddat där i det lilla ordet. Du ska blåsa basunen i hela världen. Hela världen ska få uppleva denna frihet. En del frågar mig, Rickard varför har du besökt 50 länder och predikat evangelium där i 35 år? Jag försöker liksom inte någon bucket list, att jag försöker nå så många länder som möjligt bara för att. Det är Gud som lägger till rätta. Hela tiden öppnade sig, för han vill att basunen ska ljuda ut till så många som möjligt så att de får gripa friheten. Det är ett verk av Herren själv. Jag kan inte styra det här. Och precis nu så är jag så fascinerad över dig som lyssnar. Du kanske sitter fast i någonting som binder dig. Kanske det är pornografi. Kanske det är droger som mycket var inne på. Kanske är det eh, självförakt eller självfördömelse. Kanske du sitter fast i, i, i psykisk ohälsa. Kanske du är riktigt hårt tagen av depression eller ångest. Lyssna på mig! Lyssna på mig. Ikväll, titta på mig! Ikväll finns det frihet för dig. För idag har Herrens Ande smort oss att få proklamera Jesus in i din livssituation som bryter oket över ditt liv och som sätter dig fri från detta slaveri. Och att du skulle se att du kan välja en enormt annorlunda situation om du vill förändras, om du vill frihet om du vill gripa tron som börjar spira i ditt hjärta att Jesus är den älskade och kära vännen som stavas frihet. Ja, jag tycker Det är underbart att det ligger i själva ordets natur att det handlar om en älskad, kär vän som gör dig fullkomligt fri. Alltså, ibland skulle jag vilja be om ursäkt på vägnen av Jesus att så många av oss inte har lyft basunen om det är första gången du hör att det finns frihet från okulta makter. Du kan bli fri från demoniska makter precis nu när du lyssnar. Om det är första gången du hör att du kan bli fri från eh, bitterhet när du sitter och lyssnar nu. Eller att du kan bli så fri så fri i Jesus att du till och med kan förlåta de som utsatte dig för ett övergrepp. Du kan förlåta till och med dig själv för dina misslyckanden. Och Jag vill be om ursäkt för att du kanske inte har fått höra det här tidigare. Men det är för att vi har glömt att plocka upp Basunen. Vi har inte lytt Herren och blåst budskapet i hela landet utan vi har spelat trumpet i våra egna kyrkor. och Vi tycker det är så saligt och härligt och fantastiskt. där. Men nu får vi möjlighet genom Vision Sverige och den här sändningen att blåsa ut det i hela landet. Det finns frihet genom Jesu blod för dig som har blivit bunden. Jag har fått uppleva det. Jag vittnar om egna saker i mitt liv. Jag var så bitter, jag var så, jag var så irriterad och jag var sårad i min själ över en händelse i min ungdom så jag hatade en viss grupp av människor människor som hade hamnat i missbruk. Jag menar, det är ju så patetiskt att vara så eh, uppriven och, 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 och sårad i sin själ att man vänder sig mot människor som väljer att ty till hjälp från, från droger. Jag kände ett hat och jag kände ett förakt, men Herren mötte mig på ett fantastiskt sätt. Och Finns det någonting jag älskar idag, så är det människor som har tytt till missbruk. Och Jag vet och jag ser att de blir fria när de får möta Jesus. Du kan ju fråga på staxet eller Betsa Sefa eller alla de andra, Flavia och så vidare och så vidare som nu vittnar tydligt att det är ingenting annat klarade av. Varken stat, varken psykologi eller medicin. Det är klarade Jesus. Tro inte att jag är emot medicin. Jag har använt det själv under en period av utbrändhet. Och fick hjälp av det. Men det var också att få gripa Jesu hand som gjorde mig verkligen fri. Halleluja. Och tänk att den Friheten som finns hos Jesus den går så djupt att man kan sitta i fängelse större delen av sitt liv och bara känna jag är fri som fågeln, för jag har Jesus. Man kan, man kan leva i ett land med sån förföljelse och förtryck. Jag har vänner som lever i svår förföljelse Men de känner sig fria på insidan, för de har Jesus. Och så kan man leva i Sverige och ha pengar på kontot och vara frisk och ha både villa, volvo och, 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 och Vove men känna sig bunden. Du vet, utan Jesus så har du inte frihet utan ett slaveri. Du är slav under det som äger dig. Ända till den dagen du låter Jesus ta ägarskap i ditt liv. När han får äga dig när Jesus får äga dig, då kommer friheten. Det är fantastiskt alltså. När Jesus får äga dig, då blir du självständig på ett nytt sätt. Du blir faktiskt tillsammans med Jesus Herre över de här makterna som vill få dig att göra negativa saker. Du blir faktiskt under Jesu herradöme en som arbetar för frihet i andra människors liv. Du står inte under djävulens eh, härskarskap längre. Du kan tala frihet in i andra människors liv på ett fantastiskt sätt. Och du får uppleva hur han varje dag förvandlar dig. Och det är ju underbart. alltså. Du står i en daglig förvandling när du är med Jesus. Ditt sinne förnyas, dina tankar förnyas från dag till dag. Du får drömma. Du du får syner, du får uppenbarelse. Det är fascinerande alltså. Vill inte du bli en kristen? Vill inte du ta emot Jesus där du befinner dig just nu? Kanske jag talar till dig som är på sjukhus? Kanske du sitter i fängelse? Kanske du sitter hemma i din soffa? Kanske du är på resa och har mobilen uppe? Jag känner inte till det. Men jag känner nu när jag står och talar att det finns människor som just nu skulle vilja komma in i friheten som Jesus Kristus har. Be med mig, ord för ord. Lämna slaveriet, lämna mörkret. Världen har inget att erbjuda dig, men himlen har, Gud har. Han har allt för dig. och Djävulen vill som lögnens far snärja dig att det blir farligt. Du kommer förlora allt. Nej, du vinner allt när du släpper över ditt kontrollen som du försöker skapa till Jesu händer. Låt Jesu händer omsluta dig just nu. Låt han få gripa din själ så att den hittar läkedom. Låt Jesu tår från Golgata kors bli en, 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 en reningens tår. Och låt hans blod få bli rening för dina, dina synder just nu. I Jesu namn. Be efter mig, ord för ord nu. En enkel bön där du bekänner ditt behov av frihet i Jesu namn. Tack, Jesus, att jag får hitta friheten i dig. Helige Ande, kom över mig och gör mig fullständigt fri. Tack, Jesus, för att du gav ditt liv för mig på korset. Nu vill jag leva för dig. Och Ta emot en välsignelse i Jesu Kristi namn. Dina synder är förlåtna. Ta emot friheten ifrån Golgata kors som vida och övergår allt i världen vill kalla för frihet. Ta emot ljuset ifrån Gud. Ta emot Jesus Kristus. Amen. Fantastisk predikan av Rickard Lundgren. Eh, verkligen en uppmuntran. Och, och det var verkligen som att han ropade liksom ut för att få ut det här evangeliet, få ut den här uppmuntran, få ut det här Evangeliet som brinner på hans insida. så Stort tack, eh, och den här kvällen Vi har en fin, fantastisk kväll där talarna som sagt eh, har någonting från Herren där de får eh, ge ut, och vi är så berörda för det. Eh, men samtidigt här också har jag fått äran att ta ett litet kollekt... Eh, är lite kollekt för själva kanalen. också. Och Som ni vet så brukar jag inte jag göra så lång grej utan att jag bara få be tillsammans med dig om att du som vill så in din gåva får gärna så in din gåva för kanalen så att vi kan fortsätta göra såna här konferenser Så att vi kan fortsätta gå ut och nå ut till de fattiga. Så att vi fortsätter kan nå ut till de muslimska hemmen när vi kommer in med, med evangeliet när vi har dem på både somalisk och på... Eh, persiska på farsi, blir det, heter det, och eh, på kroatiska, på engelska. Och så får vi sträcka oss runt omkring också i Skandinavien. Så att det är någonting vi verkligen eh, sätter väldigt pris på också här på kanalen, att vi kan få göra ett sådant arbete ute i det. Så att jag vill helt enkelt bara öppna upp för dig, ge dig chansen att kunna få se in din gåva just nu i det här momentumet. Eh, vill bara som sagt också innan där tacka för den större gåvan som kom in igår också till kanalen. Eh, där vi verkligen bara... Det, det blir, man, man märker att det är verkligen är från Guds hjärta. Att eh, Gud sammankopplar oss. Tillsammans. Eh, men så så att eh, jag tänker så här, Det kommer komma en lovsång, och så får du, kan vi be över kollekten. och Vi bara ber att Herren bara ska få vidröra vid, vid oss just nu. och att eh, bara den summan som du bara upplever på din insida, om du vill känna att du vill ge... Så, eh, så bara upplever att Du ska få en summa på ditt hjärta som du ska få kunna vara med och så inför kanalen. Var välsignad i din gåva, du som ger. Och samtidigt Du som inte ger den här gången eller får du vara lika välsignad. Så att vi öppnar upp här när nu kommer en lovsång, och eh, sen får du chans att ge här. På både på, på Swish, för oss svenskar här, och så har vi för Vips på norska. Så, vi goten Yes. Fantastiskt. Eh, vi hade ju nu eh, Rickard Lundgren. Det var ju fantastiskt som han talade det här. Och så. Eh, spännande också att få liksom, höra på vad han mm. hade på hjärtat. Vilken eld evangelist! Mm, verkligen, verkligen. Man märker att han är församlingsbyggande och ja. når nya folk ja. och grupper. Ja. Väldigt roligt. Väldigt kul. Är det så att du kommer in nu? och inte har sett de tidigare, programmen, eller de tidigare talarna så var det eh, Micke Joffs och Rickard Lundgren. Så då kan du gå tillbaka sen och kolla på det i repris. Men nu ikväll... vi har fått haft Redan kvällen innan så fick vi ha pastor Linda som eh, predikade här för oss igår och det var verkligen som att Herrens bara närvaro fyllde lokalerna här. Jag tror att han fyllde också hemma hos er. Även en flicka som fick eh, bli berörd och fick ett möte liksom, och fick liksom, ett tilltal direkt från himlen och eh, kanske kan dela lite kort på att jag hade haft ett möte med en flicka och pratat lite grann med henne och sedan så ser den här flickan efteråt till mig liksom för hörson det var som att hon var i rummet och hörde allt vad jag hade sagt. Så. Ja visst Och så, är så det. sa jag det. Men det är Jesus, den helige ja. i henne som hörde allt. Ja, men tänk mm. att han vet allt, Gud. Mm, mm. Och så kommer de här nådegåvorna. Plötsligt är de bara där. Ja. Och Jag kan se rakt in i människor. Wow. Och Det är ju ofta kunskapens ord, ja. och så är det visdomens ord och gåvan, mm. den den profetiska mm. gåvan. Och det är sån kärlek från Guds hjärta. Så man, han skämmer inte ut honom och säger mm. nu har jag sett det här mm. och det här. Mm. Utan ofta är det en bekräftelse ja. på hans kärlek och mm. omsorg. Mm. Väldigt, väldigt härligt att vara kanal för det. Det är vackert att ja, få vara en del av det. Men eh, nu så ska ju du predika här för oss ikväll mm. igen. Och, eh, jag ser fram emot det också, och hoppas att du också gör det. där hemma. Eh, och det blir som sagt. Varje gång så är det någonting annorlunda som sker. Mm. Eh, varje gång är det, när du predikar... så. Det är alltid man kan säga så här, det är olika budskap som du kan komma med men det är alltid grundat i kärleken till Jesus. Det är alltid grundat i den här intimiteten med honom, Om att du alltid du får vara inför hans ansikte. Och du lyckas alltid vad den handlar om liksom i Guds ord så lyckas du alltid få det tillbaka till det och det tycker jag är så fantastiskt. Och det är för det är just det som bryter liksom den smörjelsen i människors liv mm. det är det som bara den här kärleken som kvinnan ville bara helga den här oljan Alla basen på Jesus fötter ja, där Och och det känner jag för det blir förlöselse sin hunger när pastor Linda predikar. Så det som jag vill att du ska få förbereda dig också för att ta emot och också få förlöst en hunger på insidan efter mer av Gud. Mm. Nu när hon mm. kommer betjäna här ikväll. Tänk inte bara nu ska jag höra på en bra predikan och det ska bli, liksom, fylla Guds närvaro i huset bara en liten stund. Utan att Låt Gud nu få lägga och förlösa en hunger. För jag upplever det just nu faktiskt i det här momentumet. Han vill förlösa en ny hunger i ditt liv efter hans närvaro. Och det här, den här torra perioden upplever jag också. Den här, då har jag bara känt som en öken. Att det, han, vill, han vill sätta stopp för det nu mm. eh, i ditt liv. Så att eh, fokusera från med nu. Liksom, fokusera och lyssna och följ med. Eh, och så kan jag bara fråga dig lite grann så här: Vi vet ju, många vet ju redan om dig. Men jag tänker samtidigt att är det någonting nu specifikt som du bara vill säga innan här, vi går in och så du ska få predika. Ja, precis som du sa så har jag fått många frågor nu för mitt 50-årsjubileum mm. som är nästa lördag. Mm. Vad har varit drivkraften? Då ja. har jag tänkt, det är kärleken till Jesus. Aha. Att kallelsen jag fick av Gud ligger i hans hjärta. Mm. Och då blir det som en drivkraft varje dag. Mm. Så att jag kan vakna varje morgon och bara känna tack Jesus. Tack mm. yes. Bara känna hans närvaro. Mm. Och så här, och ibland när jag bara lägger mig på kvällen så här, bara för jag gråta att tänka vilken kärlek han oh. älskar mig med. Ja. Och då är det är ju med den kärleken jag ska älska mm. andra. Mm. Och då är det som ett pris i det också, mm. om man får lägga ner sitt liv. Det står mm. att den som älskar ger sitt liv för sina vänner. Mm. Och när man får se människor genom Guds ögon ut över världen då är det ett pris också att lägga ner sitt liv för att bli en kanal. Mm. Och Det älskar jag också. Det, är ja. det är så starkt. Det är det här som är evangeliet och det är det evangeliet som har kraft till frälsning. Så förbered ditt hjärta, nu min kära vän, som kollar på, på oss just nu. Och Vi ska gå till en lovsång och där ska du få kunna ta emot nu utav mm. Herrens eh, ord, men också, eh, bara för att också, kan du skriva in dina böneämnen vill jag bara påminna dig om, att skriva in dina böneämnen så kommer vi också att vara med och be för er här på slutet. Underbart. Mm. Då går vi till en lovsång. Vilken härlig lovsång, och vi älskar ju lovsång, eller hur? Jag älskar lovsång. Jag brukar säga till mina medarbetare får jag möjlighet så möjlighet lyssnar jag minst två timmar om dagen. Jag börjar först på morgonen och sen lyssnar jag också på lovsång på kvällen. Bara för att få hjälp liksom, att komma inför Guds ansikte och stanna kvar. Inför Guds ansikte. inför Det är faktiskt så att jag har skrivit min senaste bok som heter Den nya sången till Lammet. Herren kallade mig att skriva den, sånge, eller den, den boken om lovsång. Då skulle det fokuseras på den nya sången, alltså den som sjungs i, i himlen när Jesus har vunnit seger och sitter på farens högra sida. Där, där vi får sjunga den sången om hans seger. Och då gjorde jag den här boken för att den skulle vara till hjälp för vår, i våra medarbetare liv som skulle arbeta med låsångsutbildningen. Och den startar vi upp till hösten igen och det kommer att vara en gång i veckan. Och där tränar vi att flöda i anden, i profetisk sång. Vi tränar också Människor att fånga upp ifrån Gud, att göra sånger, sjunga i kör, också instrumentträning. Men framför allt så önskar vi att, att tillbe och älska Jesus och mätta hans hjärta med vår lovsång och också låta kärleken till Jesus bereda en plats så han kan uppenbara sig i lovsången och betjäna människor. Så att vi har hållit på med den här lovsångsutbildningen nu i två år, så här är det är tredje året och det är väldigt många som har gått på den här lovsångsutbildningen. Så titta gärna på vår hemsida Och så kan du se vilka kurser som kommer igång också under hösten. Vi har ju en konferens som börjar nu på, på lördag och då kommer jag predika första mötet på lördag kväll. Och temat i den här konferensen, vi, vi frågar Herren, vad vill du ha för tema? Och då kände vi på oss vad han ville, så han sa, älska, tillbe, och tjäna Jesus. Så jag ska börja den här kvällen i temat brudgummen kommer. Vi förbereder våra hjärtan i kärlek för att ta emot brudgummen. Men vi påskyndar också hans tillkommelse genom vår kärlek. För vi längtar faktiskt efter att han ska uppenbara sig. Så du kan se där mirakelfestivalen mirakelfestivalen 8-16 juli. Och den 15 så kommer jag ha min jag säger celebration. och Det blir ju på lördagkvällen också, på lördag eftermiddag, där jag ska fira 50 år i tjänst för Herren. Och det är helt otroligt att jag har tjänat Gud i 50 år. Jag tänker på vad åren har gått fort. Och skulle jag komprimera mitt liv under säga, en dag för de här 50 åren, då skulle jag stå och predika någonstans och betjäna människor och hålla min en oljeflaska och flöda i den helige Ande. Det har varit en sån otrolig förmån att få tjäna Jesus. Du får gärna komma på den här lilla festen. Den börjar klockan halv fem med smörgåstårta och sen går vi in i stora salen och då kommer det hälsningar från många av våra partner ute över världen. För vi arbetar i 15 länder. Jag tycker det är så härligt också att få det här gensvaret av kärlek från trosyskorna, för Det här handlar egentligen inte om mig, Det här handlar om Arken. Vi har alla lagt våra hjärtan i Arken och för att tjäna honom tillsammans. Och Sen kommer vi också ha en Israeldag. Det kommer att bli riktigt, riktigt spännande. Det är bara någon vecka sedan, eller någon drygt en vecka sen som vi hade 14 messianska ledare på Sjöhamragård. Många av dem kom ju till Sjöhamragård jättetrötta. Vi bjuder in minst, minst 14 eller 20 ledare varje år och så får de återhämtning för Guds ansikte. Så vi kommer att fira lite Israel 75 år, och då kommer Göran Duveskog och dela lite om kärleken till Israel. Och sen kommer det också Boris Grushenko, Grushenko. Och Han har ju en jättestor församling i Ukraina på över 2000 medlemmar. Mitt i kriget så har de fantastiska möten och han kommer nu till oss. Och det var ju han som egentligen fick den här visionen från Guds hjärta att vi skulle överta Sjöhamragård. som också har varit till väldigt stor välsignelse för judar genom åren, att fortsätta att välsigna Israel. Så han kommer nu och han såg faktiskt sin syn tillsammans med ägarna för Sjöhamragård. att arken skulle fortsätta och betjäna det judiska folket. Och Jag har tänkt många gånger, hur betjänar vi det judiska folket på allra bästa sätt? Genom att betjäna de messianska ledarna, så att de får åka hem till Israel uppfräschade i den heliga anden. Vi bad för dem, vi betjänade dem och vi bad tillsammans och vi grät tillsammans och den heliga ande kom med dem och andlig uppfyllelse. Det var helt fantastiskt. Och Vi fick också träna dem i den inre bönen att stanna kvar inför Guds ansikte. För det är ju så i Israel så är det otroligt mycket stress och press och de kör ju 120 andligt sett hela tiden och det här att stanna upp, stanna kvar inför Guds ansikte. Det är någonting som vi lär också leder ut över världen. För det är onödigt att bli utbränd. Men Gud vill ge oss återhämtning och uppfyllelse och förnyelse genom sin helige Ande. Så om du känner nu att du gärna vill komma så titta lite mer på hemsidan ser du vilka som kommer att predika. Temat är ju det här att älska Jesus, så vi säger älska Jesus i församlingsbyggande. Vi får ju hit en apostel som säkert har startat över tusen församlingar. Vi får också hit Peter Ljunggren som har de här stora kampanjerna att älska Jesus och nå de onådda. Så vi har olika talare. Kanhända att du känner för att komma så ska det vara jätteroligt. Sen tänkte jag börja läsa för dig från Matteus 9 om arbetare till skörden. Och Då står det att Jesus i 9.35 gick omkring i alla byar och alla städer och undervisade i synagogorna om evangeliet om riket. Och så botade han alla slags sjukdomar och krämpor. Krämpor tänker man ibland, man får lära sig att leva med lite krämpor. Men jag tror att Gud önskar också att bota krämpor, eller vad säger du? Kanske du ser mig ikväll och har lite, Om ja har den här krämpan, jag är lite ont här och lite ont där. Jesus är densamma idag och han botar sjukdomar och han botar krämpor. Och du och jag får liksom gå in i hans närvaro. För det är faktiskt så att Jesus har köpt din hälsa genom sitt blod. Men tillbaka till det här som får utan herde. Och när han såg folkskarorna, nu var det många människor, så förbarmade han sig över dem. För de var så härjade och hjälplösa, står det i folkbibeln. Eller rivna och slagna, som det står i andra biblar. Som får utan herde. Och så säger han till lärjungarna, skörden är stor, men arbetarna är få. Och så säger han, be skördens herre att han sänder ut arbetare till skörden. Och när jag var ung så ställde jag mig till Herrens förfogande. Jag sa till Herren jag lägger mitt liv på platsen för att tjäna dig. Det. det har jag gjort varje dag nu under 50 år. Jag tycker Det är så underbart, underbart att få tjäna Herren. Men jag märker ju att arbetarna är få. Alltså från måndag kväll har vi helande dagar på arken. Då kommer 20 gäster. Flesta gånger från hela Norden. Och de, de får ju betjäning i tre dagar då behöver vi massor med förebedjare. Inte bara tre, fyra, massor med förebedjare, för vi är två i varje bönerum. Sen ska det vara flödesbön, det ska vara betjäning, det ska vara allting. Så att vi behöver arbetare till skörd och Jesus behöver arbetare. Och du vet ju att jag startade, grundade Bibelskolan Jesus helar upprättar 1987. Och det var ett fantastiskt år. Det kom faktiskt 200 elever det är första året och många av dem kom från Norge, för jag reste väldigt mycket i Norge på den tiden. Och, och jag ser ju vilket behov det är efter förebedjare som kan ställa sig till Herrens förfogande. Så när jag grundade den här bibelskolan tillsammans med min man, pastor Gunnar, så sa Gud att det skulle vara två delar i bibelskolan. Det skulle vara en del som var eget helande och sen skulle det vara en del som var träning att flöda i den heliga Ande tillsammans med Jesus och förmedla biblisk helande. Jag, jag jobbar ju inte med psykologi och sådana här saker, utan jag tror på att Jesus lever och att evangelium är en verklighet. Och därför i den bibliska helande tjänsten sammanfogar vi människor med Jesus, eller sammanför människor med Jesus, så att han får förlösa sin kärlek in i deras liv först och främst, men det sen också hjälpa dem att ta emot förlåtelse, befrielse och helande upprättelse utifrån försoningsgärningen. Att han har burit alla sjukdomar, alla smärtor, all bundenhet och all plåga och han har betalt priset för människors hälsa. Men vem ska gå? Vem ska gå? Nu är jag ju lite äldre, men jag känner mig brinnande i mitt hjärta och jag kommer resa till många länder under det här året, flera gånger till Israel. Och de bara längtar efter den bibliska helande kommer resa i Norge, kommer resa till olika länder och berätta för pastorerna först och främst att de behöver ge utrymme för biblisk helande utifrån Jesu försoning, utifrån Guds ordets löften och tillsammans med den helige Ande och Andens nådegåvor. För Anden verkar ju över oss till utrustning för att vi ska kunna vara Jesu vittnen och Anden verkar i oss för den andliga kärleksrelationen och sen vill Anden verka genom oss. Så låt mig få utbilda dig. Vi börjar ju i början av september. Hör av dig. Jag tror det här kommer bli ett fantastiskt, fantastiskt år. Därför det känns som att vi har börjat komma in i väckelse. Alltså, Guds Ande börjar manifestera Guds härlighet kommer. Och vi tror också, och jag tror att du tror också det, att nu går vi in i en tid av mirakler, där Herren kommer att synliggöra korset, på ett nytt sätt och såren i hans händer kommer att bli synliga därför att det är genom Jesus sår som vi ska få läkedom. Nu ska du få se en liten video som, som jag inspirerade bara, som handlar om bibelskolan. Jag skulle gärna vilja se det som elev och det här är inte en ungdomsbibelskola i första hand, men det är en bibelskola för alla åldrar, så vi har både unga, medelålders och äldre. Det är så härligt när det också är en blandning. Så även om du är Pensionärer eller över pensionsåldern, så har de de bästa åren kvar. Att satsa ett år eller två år inför Guds ansikte. Lärjungarna var i tre år med Jesus. Det är en fantastisk investering för framtiden. Så nu kommer den här videon. Jag pastor Linda Bergling ifrån församlingen Arken. Jag är också rektor och grundare för Arkens bibelskola Jesus helar och upprättar. Och Bibelskolan den grundades ju 1980 så det har gått ganska många år. Men varenda år så säger jag så här det här året kommer att bli det underbaraste, det vackraste, det ljuvligaste det år som vi aldrig kommer att glömma. Och det tror jag faktiskt att det här året nu, 23 och framåt 24 kommer att bli det härligaste året någonsin. Många elever är på väg, många söker till upprättelseprogrammet där man får sitta vid Jesu fötter och bara ta emot hans kärlek och läkedom för själen och kroppen. Sen får man ju också utrustning och känner igen sin kallelse och sin personlighet. Men man kan också gå på årskurs ett och då får man ju eget helande. Men man får samtidigt träning och utrustning för den bibliska helande tjänsten. Och jag älskar den bibliska helande tjänsten. För då kan vi sammanföra människor med Jesus. Och Jesus lever ju idag, han har vunnit seger. Han älskar att bota människor, befria människor och upprätta människor. Bara att bara få se hans kärlek förlösa människors liv är en fantastisk nåd och stor gåva för oss som arbetar och tjänar här. Så På årskurs 1 får man ta emot eget helande och så rustas man också. Vi har ju 30 bönerum här, så vi tar emot många människor också som kommer utifrån. Och så har vi också ett retritcenter där vi också tränar människor att stanna kvar i Guds närvaro och bevara Guds närvaro. Sen kan man också gå på årskurs 2 som är mer en ledarutbildning och mentorsutbildning och årskurs 3 kommer man ju in som, kan man säga, som personal, med situationstecken. Och vi har ju fantastiska treor i år som kommer till och med från andra länder för att vara här och hjälpa oss på våra helande dagar och våra där vi betjänar, både elever, församlingsmedlemmar men mest som kommer från andra sammanhang. Det är så underbart också, om jag får säga det till dig du som är blivande bibelskoleelev, att vi är på väg in i väckelse. Alltså, vi har känt här i Arkan att Guds ande börjar utgjutas på ett djupare, underbara och härligare sätt. Och Jesus har trätt fram. Alltså det, det, jag kan inte förklara det för dig men hans härlighet har blivit manifesterad. Hans namn, hans hjärta, hans ögon, Och Vi ser ju hur Gud liksom bara opererar människor. Människor kan ligga här under Guds kraft under kortare eller längre stunder. Och Man ser hur Guds ande går djupt in i människor, till läkedom. Och jag jag tror och jag vet att vi behöver förbereda hela Kristi kropp för att flöda i den heliga ande, bygga på Guds ord och kunna samarbeta med Anden. För det intressanta för Sverige idag är ju att vi ska kunna höra vad Jesus ber, han som sitter på Faderns högra sida, om han har gott för oss. Och därför tror jag att vi alla som kommer in nu i helande tjänsten, befrielsetjänst och upprättelsetjänst har försoningens ämbete. Vi bär någonting väldigt, väldigt vackert i våra liv. Vi bär hans närvaro. Och vi önskar att du ska känna dig frimodig att komma till Arkens bibelskola. Den börjar precis någon gång i början av september. Du kan läsa mer på vår hemsida lite mer om bibelskolor, hur du ansöker. Och har du barn så har vi också en förskola, jättefin förskola, där vi betjänar också barnen under den heliga andes smörjelser så de ska få en trygg miljö tillsammans med sina föräldrar. Jag skulle önska också att du kom till mirakelkonferensen, vi har fantastiska tjänare som kommer under den här veckan och vi firar ju också Israels 75 årsjubileum Men vi firar också mig, eller inte bara mig, vi firar församlingen, alla medarbetare, alla faddrar, alla, alla parter som har varit med och hjälpt till att förverkliga hundra hus för Jesus. Och jag kommer att fira, på slutet av konferensen, så kommer jag ha ett firande för 50-årsjubileet och jag skulle önska att du Skriv till oss på Infraetarken.org vad Bibelskolan har betytt för dig, om du har blivit helad eller upprättad och den tjänst som du står i nu. Men jag vill välkomna dig till Bibelskolan och det är viktigt för dig att veta nu, jag säger det från mitt hjärta för det är min erfarenhet, att du måste först säga ja innan du kan säga hur. Då måste säga jag Jesus, jag kommer, jag sätter mig i dina fötter för jag behöver bli rustad av dig och helad av dig och då vet jag att han kommer att leda dig, han kommer att hjälpa dig, han kommer att påminna om saker som du ska göra för att allt det här ska läggas till rätta. under det här bibelskoleåret. Så Gud välsigne dig och jag ser fram emot att möta dig som en bibelskoleelev men framförallt som en Jesu lärjunge. Tack ska du ha. Jag hoppas att du väljer den goda delen som Maria gjorde i Bibeln. Hon valde den goda delen och Jesus säger att den ska inte tas ifrån henne. Och hon satte sig vid Jesu fötter. Nu, nu var det inte fel på Marta heller, men det som var fel med Marta var att hon lät oro och bekymmer fylla hennes hjärta. Jag vet ju att en del är mera kallare till den praktiska tjänsten, men man kan liksom sammanfoga det också med det andliga. och Marta kunde ha suttit och skalat sina potatisar vid Jesu fötter. Men nu öppnar hon istället för oro och bekymmer. Så det har ingenting egentligen att göra med om man har en praktisk tjänst eller en predikotjänst. Det handlar om den andliga kärleksrelationen med Jesus. Och den ska vi tala om lite grann den här kvällen. Så har du din bibel framför dig så ska vi öppna den tillsammans i Johannes evangelium och läsa från 15 kapitlet. Jag ska börja läsa från 12 versen. Och Det som jag vill fokusera på i kväll är det här att Jesus säger jag kallar er vänner. Alltså, du och jag kan ju kalla en massa folk för våra vänner men vänskap är ju lite djupare. Vänskap är förtroende. I vänskap så öppnar man sitt hjärta för varandra. Man öppnar inte sitt hjärta för en främling eller någon som... Är ganska långt ifrån den. utan det är, om man har en vän så finns det också ett djupt förtroende. Och jag, jag vet idag i den här väckelsen som är på väg att komma till Sverige att, det kommer att, att Jesus kommer att kalla på oss in i en djupare andlig vänskap. Och han säger så här i tolfte versen, kapitel 15 i evangelium. Detta är mitt bud, alltså Jesu bud, att vi ska älska varandra. Och sen lägger han till så här, som jag älskat er. Och Herren har talat till mig många gånger och sagt, gå igenom ditt liv även i ditt förflutna, där du inte kände Jesus. Hur han har älskat dig. Hur han har, hur han har funnits med dig och följt dig fast du varit upprorisk och så har gått dina egna vägar. Hur han har hjälpt dig genom svårigheter och omständigheter som faktiskt bröt ner mig under många år, så har han älskat mig. Jag måste tänka på den kärleken så jag kan omsätta den också när jag ska älska andra människor. Så jag inte har för stora bjälkar i mina ögon. För du och jag är ju också kallade att hjälpa människor, förtjäna människor, be för människor. Men inte med en jättebjälke i våra ögon. Utan den bjälken är många gånger kärlekslösheten. Och den måste vi lägga undan. Och så säger han, Ingen har större kärlek än den som ger sitt liv för sina vänner. Ni är mina vänner, säger han. Ni är mina vänner om ni gör vad jag befaller er. Jag kallar er inte längre för tjänare, för tjänaren vet inte vad hans herre gör. Jag kallar er vänner. Han kallar oss vänner. Visst är det vackert det här? Han kallar oss vänner, för han har låtit oss veta allt som han har hört av sin far. Och sen kommer de här orden, ja, ni har inte utvalt mig, men jag har utvalt er och bestämt om er att ni ska gå ut och bära frukt och er frukt ska bestå. Då ska Fadern ge er vad än ni ber honom om i mitt namn. Och detta befaller jag, att ni ska älska varandra. Det här är ju som en befallning, ni ska älska varandra. Det här kommer från Jesu hjärta. Jag kallar er vänner. Och jag tror att det är faktiskt så att Jesus håller på att kalla oss till sitt hjärta. För han längtar att uppenbara det som finns i hans hjärta. Det är underbart att vara tjänare till Jesus. Och de flesta är ju tjänare som är kristna. Men Jesus längtar efter någonting mer, Han längtar efter att få vänner som han kan dela sitt hjärta med. Så vi får del i det som han bär på insidan. Så, så att han kan uppenbara för oss också den profetiska framtiden. Hur vi ska samarbeta med honom och, få, och vi ska också få se världen genom hans ögon. Och Många gånger så vänder vi på det här för det, nu, nu ska jag förklara hur jag menar det. Vänder på det här. Du vet, när Jesus möter djävulen som erbjuder honom allting, då avvisar han honom och så säger han. det är bara Gud som du ska tillbe och tjäna. Och många gånger vänder vi på det här, så att vi har tjänandet först och tillbedjan sen. Och jag brukar säga till ledare genom åren i olika länder det öppnar upp för utbrändhet. Utan Det måste börja med tillbedjan och älska Jesus och sen utifrån den kärleken flödar tjänsten. Och tjänsten har ju också sina rötter i den andliga kärleksrelationen med Jesus. Och det här behöver ju också överföras i församlingsbyggande och församlingsgemenskap. För vi som församling ska ju gensvara till huvudet Jesus. Och det är han som sammanfogar oss genom sin Ande. Först till en byggnad, men sen till ett tempel där han ska uppenbara sin härlighet. Så att när vi möter Jesus, ska vi inte möta honom i tjänsten. Jag kan förklara för er vad, vad jag tror är jätteviktigt. Många gånger när vi ber, och jag möter jättemånga förebedjare och bedjare så ber man utifrån behoven, inte bara sina egna behov utan behoven i Sverige, i Norden, ut över världen och missionsfältet. Och man ber om alla möjliga möjliga saker, och så nämner man dem inför Herren. Och Herren tycker ju om när vi gör det. Alltså, han vill ju att vi ska göra våra önskningar kända med åkallan, bön och tacksägelse. Och då ska Guds frid som övergår allt förstånd bevara våra hjärtan och våra tankar i Jesus Kristus i en inre vila. Men jag tror också att det är viktigt för oss att börja vår bön med att älska Jesus och tillbe Jesus och öppna våra hjärtan för honom. Jag... Det är faktiskt så här att det är väl kanske kring två år sedan som jag fick en besökelsetid, alltså en riktigt, riktigt besökelsetid. Och jag tror att det var någonting som Gud önskade göra i mitt liv. Jag har alltid älskat Jesus, men det kom som en, en djupare beröring när Herren liksom kallade på mig. Det börjar så jättemärkligt, det här. Det började en dag, det här är drygt nästan två år sedan. så började det med att Herren Alltså Jesus kom till mig och så sa, han, Linda, var är du? Var är du? Och Jag var ju på Arken då och arbetade. Jag tror jag arbetade då med administration och papper. Jag hade massor med papper framför mig. och Och så här. Och så sa jag till Jesus, men du vet ju, Jesus, var jag är någonstans. Jag är ju på Arken och jag arbetar nu med administrationen. Och då var det som alldeles tyst. Och så gick det kanske två veckor. Och så kom han tillbaka och frågade Linda vad är du?' Och Då sa Jesus, -"Jag är här. Du vet ju vad jag är." Jesus, ja, just nu är jag i Bibelskolan. Och jag tycker just nu är det är jobbigt i Bibelskolan, det är mycket problem med en del elever. Och så Och så var det alldeles tyst. Och När jag gick hem den dagen tänkte jag Ska aldrig mer svara Jesus med tjänsten. Jag ska svara honom med mitt hjärta. Så jag tänkte kom tillbaka, kom tillbaka, tillbaka Jesus, 'Kom tillbaka, Jesus', och så hände det där. Kanske två, tre veckor senare, kanske tre veckor senare, så hörde jag hans röst igen. Jag hör ju alltid hans röst, men på olika sätt. Men just den här gången, Linda, var är du? Och då sa jag till Jesus, jag är här och jag älskar dig. Jag älskar dig Jesus. Jag är här och jag älskar dig. Och jag vill veta vad du vill säga till mig. Och jag tror att det här blev en verklighet, när han kallade på den andliga vänskapen. Han kallade in mig i en andlig vänskap. För det står att han vill berätta allt som han har hört från sin far. Och en andlig vänskap och en vanlig vänskap också förutsätter ju att det finns ett lyssnande. Ett mottagande av en vän, att man kan få dela den vännen med sitt hjärta. Och så får man dela sitt hjärta med den vännen. Alltså i en andlig Vänskap finns i ett förtroende och jag tror att Jesus vill ge oss förtroende. Och jag satt och tänkte så här när jag var tillsammans med honom, är jag värd? Kan jag hålla ett förtroende? Kan jag bevara det som Jesus har gett mig? Kan jag göra det han har kallat mig till? För Jag tror ju inte bara på att vara en, en hörare, Jag tror vi ska vara en görare. För Han befaller ju oss och säger Ni är mina vänner om ni gör vad jag befaller. Det. Och Jag ju honom då, Jesus, vad vill du att jag ska göra? då? Vad vill du, Jesus? Och då har jag berättat det många gånger, för det här blir så otroligt viktigt för mig. Men Jesus sa, jag vill att du ska ge mig en vecka i obruten bön. Bara vara tillsammans med mig. I många, många timmar varje dag. Jag ska inte träffa människor, ingenting. Vara helt isolerad. På en öde plats och bara älska mig och öppna ditt hjärta för mig. Alltså Det här blev så underbart. Jag sökte efter en öde plats och jag hittade en öde plats där det gick inte gick att handla. någonting. Jag bodde liksom i ett hus vid en bondgård. Det fanns inga människor runt omkring mig. Och Jag fick ge obruten tid med min älskade Frälsare. Och det hände något i mitt hjärta. Därför han började dela sitt hjärta på ett djupare plan. Han började berätta för mig vad han ville göra, vad han hade för tankar, profetiska ord, sina drömmar, sina önskningar för det här landet. Och han delade med mig. Och jag lyssnade och jag skrev också ner när han talade till mitt hjärta. Och jag sa till Herren, Jesus, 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 jag önskar att du ska använda mig. Jag önskar Jesus att du ska bereda mitt hjärta på ett sånt sätt att jag kan föra det här vidare. Och Jag märker ju efter den här besökelsetiden att den här längtan efter hans närvaro har ökat mer och mer och mer, och mer i mitt liv. Och det är många, många många timmar i bön. Och den här bönen den har alltid varit viktig för mig. Men jag när man är väldigt väldigt många timmar i bön, så börjar man ju att man kanske läser ordet, man ber bönar och tackar Herren, så läser man ordet igen. Och så kommer man in i det här inre rummet. Har du varit där? Alltså, du ska stänga dörren. Alltså, det är som det allra heliga. Så Du stänger dörren. Och Sen börjar Herren stänga alla själens fönster och så är du plötsligt, eller plötsligt, men du är i det allra heligaste som är din egen ande. Och då är det så att när själens fönster stängs, så är du liksom inför Gud och då öppnar Gud det himmelska fönstret. Och så vill han upp men bara sig för dig, sitt hjärta, sina ögon och det underbaraste, underbaraste namn. Och när man har talat om för honom, kanske en timme eller två timmar, jag älskar det, man uttrycker bibeltexter, man berättar hur mycket man älskar honom. Och så känner man att nu är det som att svenskan eller norskan bara tar slut, det går inte att uttrycka längre. Då kommer den heliga Ande med outsägliga suckar och så hör man Guds hjärta och så hjälper den heliga Ande dig att älska Jesus. Bara älska Jesus. Och så kommer det att finnas i någonting som jag tror Bibeln kallar för den andliga vänskapen. Jesus börjar uppenbara det han har på sitt hjärta för Sverige, för Norge, för Finland och du blir delaktigt profetiskt skeende. Hur evangeliet med all dess godhet och nåd och kärlek och läkedom ska presenteras för människor. För vi har försoningens budskap, vi har inte domens budskap. Synden håller på att mogna och det är bra att synden mognar, för då kan människor se skillnad mellan mörker och ljus. Men vi ska förmedla Guds hjärta. Guds närvaro, hans ögon. Hur ser han på människor? Han älskar människor. Och när vi förstår hans kärlek, det är först då vi kan älska människor. och Vi har ju fått en befallning att älska varandra. Och då tänker jag inte bara på våra församlingsmedlemmar utan vi ska älska syskon från helt andra kyrkofamiljer och lägga ner våra liv för dem. Jag pratade med våra ledare idag. att vi har ingen kalle att gå in i andra kyrkor och kritisera och, och låtsas vara trädgårdsmästare. Utan när vi möter andra syskon som kanske tjänar på ett helt annat sätt än oss och Gud har och låtit oss möta dem, då ska vi ha en bön istället från vårt hjärta. Att Jesus, hjälp mig att kunna bli en välsignelse. Finns det något i mitt liv som jag kan förmedla till det sammanhanget, till de här ledarna, till de här människorna utifrån det som du har uppenbarat i mitt hjärta genom din andliga vänskap. Och när man har fått hjälpen av den heliga ande och man har uttryckt kärleken, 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 då kommer man in i någonting som jag brukar kalla för en mättad tystnad. Alltså, det sker nånting. Alltså jag har ibland sett um, unga människor, äldre också, som är kära i varandra. När de har uttryckt all sin kärlek så finns den där mättare tystnaden, när de bara ser varandra i ögonen. Allt är sagt, allt är sagt. Det är ingen pinsam tystnad. Det är en mättad tystnad. Att få komma in i den tystnaden, när det är mätt. Där du kanske bara hör någon säga, Jesus jag älskar dig, så säger jag älskar dig också, Jesus. Och så blir det en beredd plats på din insida för att ta emot hans drömmar och hans planer. För du och jag söker inte våra egna drömmar och planer. Vi önskar att han ska plantera sina drömmar och sina planer i våra hjärtan. Och det jag längtar allra mest efter i sommar, det jag, jag vill ju ha mirakelkonferensen och allt det där, men jag längtar efter den där veckan som jag ska ta i sommar. När jag ska söka upp den öde platsen och bara ge hela mitt hjärta och älska Jesus i bön oavbrutet. Det vill säga oavbrutet. Det är väldigt speciellt när man får göra det oavbrutet. De flesta gånger får man ju inte det. Man gör alla möjliga saker och så ber man lite och så jobbar man med saker. Men att få den här oavbrutna tiden bara med Jesus, det förändrar ditt liv, det förändrar ditt liv. Och så börjar han dela sitt hjärta. Och jag tror att många av er nu som ser mig ikväll, Vi längtar efter den här djupa kärleksrelationen. När du kommer i ett sånt möte med Jesus, att han delar sitt hjärta. Alltså jag alltså griper när han börjar berätta för mig hur han kände när han stod utanför Jerusalems mur. Och så såg han hur allt skulle brytas ner och så började han gråta. Så började han gråta när han såg det här och så säger han, Jag har försökt att samla er under mina vingar som hönan samlar sina kycklingar, men ni har inte velat. Och jag liksom, han delade den här smärtan med mig. Den här djupa smärtan när han möter människor som inte vill ta emot honom, när han står med utsträckta händer. Och jag liksom såg hans smärta, jag liksom mötte den här smärtan. Och jag kände så Jesus, jag skulle vilja trösta dig, men jag vet ju ändå att det är han som ska trösta oss. Jag liksom såg det här. Och jag bad, när jag såg det här och kände de med tårarna, så sa jag, Jesus, hjälp mig att få din kärlek brinna i mitt hjärta. Så att jag kan nå de här människorna som just nu har stängt sina hjärtan för dig, för det finns öppningar. Han längtar efter att få dela sitt hjärta och i det delande finns det ett djupt, djupt förtroende. Så säg till Jesus ikväll, Jag vill vara din vän Jesus. För du kallar mig vän, men jag vill vara din vän på riktigt. För du har ju utvalt mig. Tänk att du och jag är utvalda. Jag har inte haft så många vänner när jag växte upp, men jag hade vissa som jag älskade mer än andra. Man var så beroende av just de där vännerna. Och man, man hade som bästis också när man var liten. Men Man, man vill ju som liksom vårda de här vänskapsrelationerna. Se inte på dig själv bara som en tjänare. Se dig själv som en Jesu vän. Gå nära honom, ta tid med honom. Du kanske inte du kan be flera timmar om dagen, men jag vet att du kan avstå från tv och många andra saker och så ger du den här tiden till Jesus. Jag ska, jag ska bara älska dig Jesus, du ska få höra mitt hjärtas kärlek ikväll. Och då händer det någonting. Jag ska säga det, när han börjar uppenbara sig för dig, alltså det, går, det går inte ens att beskriva. beskriva. Alltså jag, jag, jag vet inte var jag var någonstans, Vi höll på i bön kanske 4-5 timmar. Så var det som att jag kom in i ett rum jag kan inte förklara det här. Jag tyckte jag såg trädgårdsmästaren. Det var så på lite håll så här. men jag kände bara någon sekund eller två, en doft. Och jag tänkte, mm, det här är som himmelens doft, och så var det borta. Och så kom jag i det där rummet och det var, det var så vackert, det var fullt med, med blommor på något sätt. Det var så vackert. Jag tänkte, jag håller på att möta trädgårdsmästaren. Och jag stannade där, jag kunde inte gå ut ur det där rummet. Det var så vackert. Jag tänkte den där kvällen så här, att hade jag inte haft jättemycket att göra i den här världen och mycket som kallade på mig, så fick jag lust den där kvällen att säga Hej då, nu går jag hem med Jesus. Men det gjorde jag ju såklart inte. Men bara få känna det där, att det är bara en tunn, tunn hinna mellan dig och evigheten. Och en dag så kommer du få se honom, inte i en spegel, men ansikte till ansikte. Så ser du mig nu ikväll, och så känner du så här att den här djupa vänskapen med Jesus har liksom svalnat. Det är inget farligt om du känner det. för det händer i olika vänskapsrelationer att den här kärleken falnar i vänskapsrelation Då känner man, det är inte bra. Du kan be Gud att han ska förnya den här kärleken. Och är det så att du har sårat dina vänner eller gjort någonting som har stängt ditt hjärta, bara ödmjukare. och så går det till dina vänner och säger, förlåt att jag har... Jag har inte brytt mig om dig på de här åren, jag har så mycket att göra och, och jag kanske har gått sönder i vänskapsrelationen. Jag ska säga det så här, i den här förlåtelsen så gömmer sig den vackraste av vackraste kärlekar. Så är det så att du har liksom förlorat lite av den här djupa vänskapen och du känner att jag är bara är en tjänare och jag går i kyrkan och tjänar och jag gör det här och det här. Det kan bli så jättetråkigt faktiskt. Därför att allt det här ska ju göras i den här andliga, djupa, tacksamma kärleken till Frälsaren. Så jag ska be för dig att den här djupa vänskapsrelationen ska, ska, ska fördjupas, den ska få djupare rötter, för vi ska ju rotas och grundas i Jesus. Och han längtar efter dig, om du visste vad han längtar efter dig. Jag tror han blev lite ledsen när jag svarade honom vad jag höll på att göra. När han ville att vi skulle ha gemenskap, så började jag tjata om mina problem. Och han han liksom blev ledsen på något sätt. Men nästa gång när jag sa Jesus, jag älskar dig, vad vill du nu? Och då sa han, jag vill att du ska vara med mig en hel vecka i obruten bön. Tack att han sa det! Det var som att komma till paradiset. Jag liksom smakade någonting. av paradisets ljuvliga härlighet och det blev så verkligt med himlen. Det var som att jag såg seraferna, keruberna, allt det där och tänkte, en dag ska jag stå där. Och då får ni hitta mig, för jag tänker först börja i lovsångskören, ja, jag får väl se vad Gud vill, men jag skulle önska att jag fick vara med där i lovsångskören på glashavet med seraferna, keruberna, bara älska Jesus. Så nu ber jag för dig. Kom helige Ande, bara verka mina älskade syskon och rör i deras hjärtan, semestrigiria, aprosanostrea och fördjupa den här andliga vänskapen där du får möjlighet att dela ditt hjärta, Jesus. Vi vill se världen genom dina ögon. Vi vill samarbeta med dig för att göra dig känd utöver världen. Vi vill föra ut det mest fantastiska budskapet. Så Herre, tala till oss, fördjupa kärleken, fördjupa vänskapen. För du kallar oss dina vänner och vi önskar att Höra ditt hjärta. För tjänaren vet ju inte vad Herren gör på riktigt. Men vännen vet ju det. Och du önskar att i den här ska som ska bryta fram i Sverige, Norden och ut över världen. Så ska det här andliga vänskapsbandet bli så djupt att vi aldrig kommer att svika dig. Vi kommer aldrig att lämna dig. Vi kommer alltid att börja med tillbedjan och, och lovsång. Och sen gå in i tjänsten. Och bevara under tjänsten kontakten med dig. Så vi kan betjäna människor i kärlekssmörjelsen. Och nu löser jag över dig, kira sokrodoria. Ambrasi sesegeidia. Så löser jag dig nu från all fördömelse. Att du inte älskar Jesus så mycket som du borde. Den här fördömelsen finns inte hos Jesus. För det finns ingen fördömelse, ingen anklagelse för Kristi kärlek. Den är så stark så att den kan Ingenting kan skilja dig från den. Och Den heliga Ande vill ikväll också bara fördjupa den här kärleken så du får det här djupa, djupa vänskapsbandet. Du och Jesus. Det är du och Jesus. Det är ni som ska betjäna människor. Det är ni som ska starta församlingar. Det är ni som ska befria de fångna. Du och Jesus. Och nu ber jag dig helige för den här systern, Panestegoria, som har lämnat in sitt bönämne med att du har cancer. Och jag öppnar oljeflaskan, men jag kan inte lägga min hand på dig, men jag sätter oljan på min, mina fingrar nu. Och jag bryter i namnet Jesus, cancerns makt i ditt liv. Och jag förbannar de här de här cancercellerna i din kropp och jag talar till dem att dö i Jesu namn. På samma sätt som fikonträdets rötter var tvungna att dö när Jesus talade. Så döde jag de här cancercellerna i Jesu namn. Och jag låter den heliga anden nu bara bränna upp de här cancercellerna i namnet Jesus. Och ta emot nu den heliga andens smörjelse, för nu löser jag miraklet mirakelgåvan i din kropp. Jag löser mirakelgåvan nu att verka med djupt helande. För det namnet Jesus är över alla andra namn. Över alla sjukdomar, krämper hjärtsjukdomar, hjärtproblem, lungproblem, isokonoamasintoria, hörselproblem, synproblem. Och jag talar till varje namn nu i Jesu namn. Böj dig, Satan! Böj dig! Släpp greppet om dessa älskade syskon. De är köpta med Lammets blod. Du har ingen rätt att hålla dem fångna. Och Jag tackar dig, Herre, för att se anden. Nisiki, nisiki, nisiki. Någon som plågas av utbrändhet. Du plågas av utbrändhet att du har liksom fått kognitiva problem. Nu, nu lägger jag min hand på mitt huvud här. för att lösa smörjelsen över dig. I Jesu namn, kom heliga Ande. Och så löser du upp de här kognitiva problemen nu i Jesu Kristi namn genom din smörjelses närvaro. Iprogoria satria. Jag ser också ett problem äktenskap. Det har skurit sig, ni har svårt att kommunicera. Nu löser jag in den heliga ande. Han är den bästa kommunikatören. Han kan hjälpa er att kommunicera från era hjärtan. Så kom nu heliga ande med läkedom i den här relationen. För det ska inte gå till skilsmässa. Det ska gå till helande. För nu löser jag Marie Isikanastrigende. Anno sopra Akasikoria Kedia. Jag löser den heliga andes smörjelse. Nu säger jag ett ryggproblem. Kom heliga Ande. Och så lägger jag mina händer nu på din rygg i namnet Jesus. Och jag löser dem i kotorna, för jag ser att det är någonting i kotorna som har blivit fel. Det har blivit en förskjutning i kotorna. Och jag talar till de här kotorna helande och läker dem i namnet Jesus. Kom heliga Ande. Kom, helige Ande. Jag ser ditt knä nu som Herren också rör vid. I Jesu Kristi namn så lägger jag i tro. Min hand på ditt knä, det är ditt högra knä. I namnet Jesus så löser jag den helige Andes smörjelse in i ditt knä. I namnet Jesus. Nu ska vi höra en lovsång. Och du får skicka in dina bönämnen. för vi ska fortsätta och be en liten stund till. Och då skickar du in dina bönämnen. och sen i den här lovsången så och jag vill lösa ut smörjelsen, för jag tror att du där hemma känner redan nu hur den helige Ande rör över dig. Och jag att han rör också vid din hjärna just nu. Det är någon som har minnesproblem också som den helige Ande läker just nu. Så nu går vi in i den här Och Sjung gärna med nu. Och Sen säger vi, Jesus, jag vill vara din vän. Kom och dela ditt hjärta med mig. Jag vill att du ska dela ditt hjärta. Jag vill inte stå bara på avstånd och, och försöka tjäna det så gott jag kan. Jag vill att du ska dela ditt vackra, underbara hjärta med mig. Så Gud välsigne er. Amen. Fantastiskt. Tack, Jesus, att vi får vara i din närvaro, Herre. Och att vi får, bara får kliva in. Också. Kan vi bara kliva in direkt? bara? Jag tycker ja, att Vi, vi bara ber Tack på Jesus. en gång. Tack, Jesus, Och vi lyfter upp alla dessa bönämnen här. Vi kommer till dig, tro ja, vi kommer till dig. Mm. Det är som har burit alla sjukdomar, alles, ja. vi kommer till dig. Oh, och vi älskar dig Jesus. Vi ser dina sårmärkta händer ikväll tora, och vi vet här att det finns hela delen av de sårna. Vi är så trygga i vår ande. Vi vet att du är här. Och Du är hos de syskon som ser oss just nu via tv. Du är hemma hos dem. Vi har en som heter Diana som, som säger så här. Hon ber om den friheten som vi vill tala om här i kväll. Hon säger ja tack för den fullständiga friheten som Jesus ger. Så Vi bara ber om det nu, Jesus, för Diana, Herre. Ja, att du bara ser Jesus. varje område av hennes liv Herre, som kanske liksom hon slåss med som hon inte känner att hon är fullt fri i. här. Heligande, jag bara ber om att du skulle lösa henne på de områdena, Herre, med din kärlek just nu. Herre. Bara din kärlek bara så får komma in och lösa, Herre. Och som talar in också identitet Herre, i hennes liv. Herre. Identiteten, Jesus. Oh Jesus, jag bara tackar just nu för sanningen som oh, väljde kring hela Jesus. rustningen. Tack Jesus. Sanningens ande i henne just nu, ja. heligande. Mm, kom, heligande, Kom oh, och möta henne just nu. Brasilia, ja, Herre. För du har sagt här att det är din Ande, där, där är frihet. Mm. Frihet från förkastelse, ensamhet, mm. inre sorg. Mm. Därför du ska möta alla de djupa inre behoven. Mm. Och i den kärleken så finns det ingen plats för fruktan och ångest och mm. bundenhet. Så fyll denna flicka, denna kvinna nu med mm. din närvaro mm. och ge tillbaka det som Satan har stulit. Ja. Har sinkit till, jag, sa det. Och jag bara stänger ja, det alla portar av ja. mörker och attacker i ditt liv. Jag stänger dem med portarna där mm. tjuvar har kommit in mm. för att stjäla det som är ditt genom blodet. Mm. Och nu ska du stänga de här fönstren som har varit öppna mot ditt förflutna. Ja. Bara stäng de här fönstren nu. Mm. Och säg att jag tänker inte tillåta längre att de här fönstren är öppna. För mörkrets makter och anklaga mig. Vi mm. har rätt till frihet. Ja, Jesus. Och nu ska du proklamera det ikväll. Frihet tillhör mig mm. genom den heliga panta. Tack Jesus. Tack, heliga. Tack Jesus. Hon bad faktiskt också. Hon sa mitt hjärtas bön är att få kunna gå två år på Arkens underbara bibelskola. Så här, vi bara ber om det också. Ja. att du skulle få göra en väg för henne, Herre. Både ekonomiskt och på alla praktiska delar. Herre, och på allt det, Herre, Att du skulle kunna göra en väg för henne Gud. i det som hon längtar Jesus. efter. Sitt hjärta, Jesus. Oh, vi bara oh, tacka tackar. När vi säger ja, så får vi sen fråga hur. Men först säger vi alltid ja. Mm. Så kan du bereda en väg och ge oss lösningar. Ja. Och Vi vet, Herre, att varje gång... du ger en befallning eller en maning så kommer vi att säga ja, igen. Mm. vi klarar ändå inte det här i egen kraft. Mm. Men när vi säger ja så finns himlens resurser tillgängliga på varje område. Mm. Tack för mm. Tack Tack för att vi får lyfta den där oh, Det finns Jesus. en som heter Maria som säger, be för en väninna som har nyupptäckt cancer, metastaser i levern, inte hittat huvudcancern. Du upplevde ju också ja. det. Vi höra här mm. nu på om, om ja. är cancer. Innan. Okay. Det är väldigt många som plågas av cancer ja. nu för det finns så mycket miljögifter och så. Men mm. herrarna har sagt mm. vi ska kunna dricka dödande gift mm. och det ska inte kunna skada mm. oss. Så vi kan inte, tänka, vi kan inte fly ut ifrån världen. Ja. Det är gifter i luften, gifter mm. i vatten, mm. gifter i maten. Ja. Men det finns ett löfte Amen. också. Amen. Och vi ska proklamera ut det löftet. Mm. Och det finns också ett löfte till dig om hälsa. Mm. Han vill hela dig med hast. Så vi tar auktoritet för det står ju att allt är underlagt Jesus även om det inte syns just nu. Då ser vi tillsammans i andan att det är underlagt. Tack Jesus. I Jesu namn. Tora sin koria senta idea. Tora sin koria senta idea. Ramo sin koria isi kitastria och vi ber att de ska hitta läkaren ja. som har påbörjat den här processen. Mm. Så ber vi att de ska hitta den här huvudcancern, mm. huvudådran ja, av sjukdom. Oh, och vi befaller den här huvudådran av oh. cancer att och så synliggöra och ja, För Du ska dö i namnet I Jesu Jesus. Namn. När du blir synlig, så måste du dö mm. i namnet Jesus. Mm. Och Vi talar till metastaserna i cancer också, i eleverna, att de ska dö i namnet I Jesus. Jesus namn. Och vi säger det i namnet Jesus, fikonträdets... Ja. Rötter måste ja. dö. Ja, herre. Och vi vet här att de här krafterna som mm. plågar sönder kropparna Tack måste Jesus. böjas och erkänna ja. Jesu ja, segerproklamation mm. in i den här systerns liv. Hey, så nu löser vi helandet. Ja. Vi löser helandet. Och du bara tar emot. Lägg handen på magen, mm. lägg handen på bröstet. Du vet inte var huvudådern är. Men var den än är mm. så kommer den helige Ande ja, just herre. nu. Liv, att flöda in i dig. Tack, mm. Jesus. Tack, Jesus. Liv tack Jesus. Syster, herre. Kora Kristi, Kora Efektus. Jag har Brita också seplonoria, som seplonoria. säger att eh, hon har svårt sjuk man i cancer och diabetes och med mera. Jesus, Jesus, ja, heliga. Nu bara tackar dig just nu. För du ser, herre, hon har en, och Det finns en tro här. Därför skriver hon sitt, sitt bönemne här. Herre, under den här här kommentaren. Så det finns en tro här. Och tack att du verkar Jesus. på tro, Herre. Tack att det är någonting här där din Ande kan verka, där det även finns ett tro. som Helige Ande, jag tackar dig just nu, Gud, att du bara skulle kunna få tala till denna cancer, Herre, att den ska få lämna hans kropp i Jesu, Kristi, Nasareens namn. Herre, vi ber också för hans blodsocker, att det skulle få stabiliseras. Herre. Vi ber också, Gud, om en karaktär och en styrka Gud, att kunna ta hand om sin hälsa, Herre. Jag ber också om en vishet, en också i hur han skulle kunna ta hand om sin hälsa, Herre. Helige jag bara tackar dig just nu att du bara hjälper denna man, här. hjälper denna familj, Åh oh, Jesus, jag bara tackar dig just nu. Helande, oh, få flöda in i hans kropp här just här. nu, Herre. Och vi går emot oh, denna cancer just nu Jesus, Jesus, i Jesu namn. Vi Jesus. bryter dess kraft just nu i hans kropp, i Jesu namn. vet inte vart den sitter, vet inte vart den är, här, men du vet exakt var den sitter, herre. Och Just nu så vill du bara verkligen, verkligen att den ska befalla den och lämna hans kropp i Jesu namn. O, oh, Corabasantana... Vi prisar vi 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 här Att det inte ska växa, och så vidare säger jag också. Att det inte ska eh, liksom växa. Heliga det vi tackar tack, dig att vi bara sätter stopp för det. också. Att Den ska växa, den ska inte växa, utan den ska krympa och den ska dö och försvinna ur hans kropp i Jesu namn. O, oh, heligande. Och Vi lyfter också upp alla som har diabetes, de mm. som ser oss via ja. den här kanalen, Vision Sverige. Att vi bara tala till bukspottkörteln mm. och säger bukspottkörteln. Börja producera de celler mm. som behövs för att ta tur mm. tu med blodsockret. I namnet Jesus sänder jag läkedom mm. i din bukspottkörtel. I Jesu Kristi namn, du ja. som plågas av diabetes ikväll, eller prediabetes. Mm. Rasoko amazikestrigeidia. Mm. Kom heliga Ande nu mm. och bara flöda in med läkedom. Mm. För jag ber dig heliga Ande. Ja, Läkedomens ande mm. bara flöda in i Kom helige ande, kom. Kom heliga ande. Kom helige ande. Tack, Tack, Maria också säger Tack, så här, be för mig. Eh, för jag mår väldigt Jesus. dåligt och eh, hon har tappat livsknistan. Eh, och så skulle hon skriva till mig här. men det blev ingen fortsatt på det. Så här är bara tackar dig Gud, Tack, du skulle Jesus. komma med hopp, herre. Vi kommer med hopp. Vi, vi får komma med hopp, hopp. Vi kommer herre, med Jesus. hopp, nu, Gud. Oh, vi kommer med nu, Gud. Vi kommer med där du ser att hon inte har någon livsknista längre, här, Den här konferensen, här, Vi har inte bara lagt en, en, en titel om att frihet har ett namn, här, Eligande, jag tack att du skulle få vittna för henne nu vad det namnet kan göra för henne, här, Att du skulle vittna för henne i hennes inre vad det namnet, här är den personen Jesus skulle kunna göra för henne i detta momentum just nu oh, i ett Jesus. ögonblick som känns för henne oh, yes, att det aldrig skulle fungera. Herre. Men i ett thank ögonblick Jesus. skulle hon kunna få bli löst och oh, fri. och Fri Jesus. från all depression och sina här skulle kunna få upphöra. Herre, jag upplever också Gud. om det är någonting, oh, Du skulle Jesus. kunna visa henne i hennes, hennes liv om det är något som hon bara skulle behöva ändra i, sitt, i, sitt, i sina val också, i sitt liv. Herre. Oh, så tackar er heligande för det om att du bara skulle kunna uppenbara det klart för henne, i ja. Jesu namn. Jesu namn. Låt henne få se just nu. Mm. Det var inget öga sett, inget öra hört. Ja. Inget hjärta kunnat tänka ut och du är rätt för dem som Amen. älskar dig. Tack, Jesus. Och Därför talar Herren till dig ikväll att mm. Han har en underbar plan för mm. ditt liv. Mm. Bara goda gåvor och fullkomliga skänker Halleluja. kommer ovanifrån. Halleluja. Så när Gud börjar uppenbara sin plan för dig, då blir mm. du glad faktiskt. Mm. Då kommer du att få livslusten tillbaka. Mm. Ja. Så är det. Tack, Tack Jesus. Jesus. Tack, Jesus. Och eh, så ber hon här också. Eh, be för min pappa som har en inflammerad tjocktarm och nånting på lungan. Han har också Parkinson. Tack Vill du ta det, på så Linda? Så ja, tack det. Jesus. Mm. Oj, bara lyfter upp den här pappan nu inför mm. dig, Herre. Ja. Vi går till nådens tro med honom. Vi bär ja. honom. Vi gör ja. hål i taket nu i namnet ja. Jesus. Och så lägger vi din mm. pappa vid Jesu fötter. Ja. Och så får han se ikväll vår tro. Vi är tillsammans. Ja. du och jag och Katty, ja. är tillsammans här för att bära din pappa inför ja, Jesus. Heligande. Och jag ber dig helige underbara Jesus, ja, lägg så. dina händer på den här pappan nu. Ja, så, för så. du ser att det är många sjukdomar i hans mm. kropp. Men det mm. finns också mycket stor förlåtelse ja. till pappa med dåliga val, kanske saker ja. som han har gjort, mm. som har varit öppningar också. Men vi stänger i namnet yes, Jesus. Namnet. Alla portar och öppningar mm. för sjukdom in i din pappas liv. Ja. Och jag löser, Birende que lastronoria. Oh, nu lägger vi händerna på din pappa i tro. Okay, men, Fast vi inte ser honom säga. så lägger mm. vi händerna i mm. tro. Ja. Att Jesus som är just nu oh, hos din pappa. Det, det lägger sin ljuvliga, underbara smörjelse ja. hand mm. på din pappa nu. För de är och man ska, okay. ska böja sig. De är och man ska böja sig. De här man ska böja sig. Och vi ger oh, utrymme oh, nu för frälsaren oh, med hans läkande kraft. Amen. Vi ger utrymme mm. nu för frälsaren. Mm för att han ska få utföra ah, verket. Okay, och vi ber också att där din där pappa där ska jag. få en förnyad glädje. Ingen Den här hopplösheten, depressionen ah, och tungsinnet ah, böjer vi nu i namnet Jesus, Jesus. Namn. för glädje okay. som ska fylla din ja, pappas herre. sinne. Och, och hjärta, och hans, och hans ögon ska börja brinna och av glädje. För kväll får han känna oh. hur vågen av Guds nåd och läkedom strömmar in i hans kropp. I Jesu oh. namn. Amen. I Jesu namn. Vi, vi kommer snart här måste gå till ett avslut men jag ser att det finns andra ämnen här. Vi kommer fortsätta okay. be och lyfta fram dem. Herren bara känner er allihopa. Vi lyfter fram dem nu. Tack eh, att vi får lyfta fram varje böneämne. Oh, oh, eh, att vi får be för hennes äldste son som kämpar. Tack, herre. Gud vet vad det är. En som ligger oh, sjuk tack, och liggande i post-covid sedan två år tillbaka. Herre. Jag vill bara lämna er med det här innan vi avslutar. Oh, också. Jesus. Jag såg här en Linda bad här nu. Så såg jag hur Jesus kom in och hur han klev in i din situation. Ja, och han, hans, hans händer var så oh, märkta. Det, det var som blod. Det var som att, som att såren var färska. Eh, och jag såg, och genom hans sårmärkta händer så har vi blivit ja. helade. Oh, och Där kan vi få ta emot oh, ett helande. Jesus. Så det här momenten Bli kvar bli kvar tack även Jesus. när programmet nu går Jesus. mot sitt slut. Bli kvar i din närvaro och be för dina tack nära och kära, Jesus. om inte det är du som kollar. just nu. Bara bli kvar. Bli, kvar. bli kvar. Lägg en lovsång och bli kvar i Herrens närvaro. Tack, Jesus, tack Jesus för helande just nu. ikväll. Oh. En mirakel, oh, herre. Tack, herre. Mirakel, så Gud. Gud så Vi älskar dig så mycket. Vi oh, älskar dig. Och be till Jesus också ikväll ja. älskade broder och ja. syster. Säg till honom så här, jag vill vara din andliga vän. Mm. Han kallar dig vän, men mm. han undrar också om du verkligen vill bli hans mm. vän. Jag skulle Jesus. säga att är, jag vill bli mm. din vän och jag önskar att du ska dela ditt ja. hjärta. När han börjar dela ditt hjärta, sitt mm. hjärta med dig, mm. alltså det blir så djupt, det blir så mm. underbart, det blir så härligt. Och du, du kommer bara, bara få flöda i tacksägelse varje dag. Tack Jesus. Så Gud välsigne dig. Vad härligt ja. det här. Säga, det här var fantastiskt. Så härligt att få leda tillsammans här med dig, pastor Linda. Och att vi bara kan få en sån här förmån för mig. Ja. Verkligen så stort att få vara här tillsammans med dig. Mina, våra tittare, det här är fantastiskt, mina vänner, att vi kan få vara här och vi får sända och vi får be tillsammans med er. Vi har sån kärlek för er och vi verkligen älskar er och vill önska er en, en god kväll i Herrens frid och närvaro. Och så fortsätter de här sändningarna med nya talare, med nya ledare här inför kvällen Imorgon redan klockan 19. Så vi tackar för oss. Tack för ikväll. kväll.